Hej och mycket välkomna till kvällens seminarium Tillväxt, inte bara i storstad. Jag heter Erik Gertz och jag är ordförande i IVAs avdelning för företagande och ledarskap som är en av kvällens värdar för det här seminariet. Och jag gör faktiskt mitt allra sista officiella framträdande i den rollen som ordförande för avdelningen, och jag ska fatta mig föredömligt kort. Det är så att vår avdelning har under de senaste 2 åren haft en rad seminarier, i många fall tillsammans med andra avdelningar på IVA, kring temat företagande och entreprenörskap. Och de 2 senaste seminarierna vi har haft, det ena handlade om tillväxt i storstad och det andra handlade om hur vi kan få fler snabbväxande tillverkande företag i exportföretag i Sverige. Och jag tycker att det är fantastiskt bra med det här temat, som kvällens tema om tillväxt inte bara i storstad, som på ett fantastiskt sätt kompletterar de tidigare seminarierna. Och därmed överlämnar jag ordet till Erik Lautman. Så, då ska vi chocka er med en sak här, och det är att vi kommer att hålla ett litet formellt årsmöte i IVAs näringslivsråd. Och några av er som kanske har tittat på den här listan, närvarolistan, har noterat att det står ett NR efter ett antal människor. Men några av er undrar säkert varför det inte står NR efter mig då. Det vill säga de som det inte står NR på. De är inte medlemmar i näringslivsrådet, kan ni tänka er. Det är möjligt att det går att rätta till framöver, och jag hoppas att dagens tema ska göra att ni förstår att IVAs näringslivsråd är en bra organisation att vara nära. I övrigt ska jag inte göra mer reklam för det idag, men vi är rätt många i den här gruppen i salen idag som faktiskt är representerar medlemsföretag i IVAs näringslivsråd. Och nu tänkte jag då förklara det formella årsmötet för öppnat. Den presentation av verksamheten som står här, den kommer vi att göra ganska snabb. Det vill säga inte alls egentligen, för det har rullat en film här som har beskrivit och givit er en känsla för vad vi sysslar med för någonting. Utan jag har egentligen ett antal punkter som jag måste ta hand om i plenum här. Och det ena är att välja en ny styrelse. Jag har haft glädjen att vara ordförande i IVAs näringslivsråd i 6 år och tänkte nu lämna ifrån mig stafettpinnen. Och vi kommer också att föreslå en ny vice ordförande i styrelsen och även anmäla en ny regional representant. Om det är någonting som vi har ägnat mycket tid åt inom IVAs näringslivsråd är att skapa en geografisk bredd över verksamheten. Vi har idag mer än 20 olika aktiviteter som äger rum på ett antal olika ställen i Sverige. Ifrån norr är det Luleå, vi har sedan i Ludvika, vi har i Göteborg, vi har i Malmö och vi har snart även runt Växjö och Kronoberg. Så att regionala representanter är viktiga. De är adjungerade i styrelsen. Det här är styrelsen som ni har fått leva med under det här året och några år tidigare. Och vi, de regionala representanterna, ser ni på bild här. Göteborg längst upp till vänster, Sydsverige genom Kerstin Lindell, Thomas Nilsson, Ivan Nord och Lars Lindblom från Ludvika, Samarkand. Vi har nu en ny regional representant som kommer att komma in. Hamidja Yusufagic, som är serieentreprenör, startat ett fantastiskt spännande bolag nere i Malmö. Du kan ställa upp så vi får se på dig. Ett nytt face för oss. Johan Andersson, Rune Anderssons son, introducerade oss för någon tid sedan. Och Eva har träffat Hamidja också. Och vi har konstaterat att här har vi en person som vi verkligen vill komma nära. Och som vi ska med glädje få representera oss i Sydsverige. Och skapa en massa spännande aktiviteter där nere. Så att då får vi en sån här kvartett framför oss. Vi har också ett förslag till ny styrelsemedlem. Det är Hans Stråberg som finns här i lokalen också någonstans. Där har vi dig. Hans är välkänd och sitter i Västors styrelse, sitter ordförande också i Atlas Copco och har en hel del andra aktiviteter för det. Både har haft och har aktiviteter framför sig. Så vi är väldigt glada över att Hans har accepterat att komma in i näringslivsrådets styrelse, förutsatt att ni väljer honom förstås. Det innebär att vi har förslag på ny styrelse för 2016 som ser ut så här. Eva Hamilton, ordförande.
Pia Sandvik, vice ordförande, hon är det idag också, och hon är framförallt, arbetar framförallt med de regionala aktiviteterna. Jonas Wiström, vice ordförande, han har tidigare varit ledamot. Menor Chachi har varit med ett tag, Kristina Alser, Johan Öberg, Magdalena Gerger, Lars Stugemo var med redan förra året och nu Hans Stråberg. Mitt förslag är att vi väljer de här i grupp. Kan vi göra så? Ni har fått möjlighet att votera om ni vill, men jag gläds åt att ni inte tar den chansen. Så det här är då den nya styrelsen som går vidare från kalenderårsskiftet 2015-2016. Eva och Hans som nya här, grattis. Kommer det bli jättekul att följa. Vi ska fastställa ekonomiskt bidrag 2016. Det här är det läge som vi har i år. Och förslaget från styrelsen är att vi ska fortsätta ett år till. Det börjar ganska lite på 0,10 basbelopp till och med. För om man är färre än 5 anställda, och sen så går det upp och läggs på, har ett tak på 3 basbelopp. Det här behöver vi också fastställa på vårt formella årsmöte. Kan vi fastställa det? Då gör vi det. Och då tänkte jag i och med detta tacka för mig. Oh, ska du säga någonting? Jag vill, alltså Erik lämnar som ordförande efter 6 år, och inte nog med att han har rekryterat världens mest roliga, för att inte säga sexiga, styrelse. Det är en väldigt kul samling. Han är också ständigt på talangjakt, och Hamdia är ett resultat av denna talangjakt. Hans är också resultat av denna talangjakt, i glatt samförstånd mellan oss två. Och ni är sprillans nya. Jätteglad att få hit er. Under Eriks tid så har Näringslivsrådet nu drar in 13 miljoner kronor om året till IVA genom 240 medlemsföretag. Och när Erik började så var det 180 medlemsföretag. Dessutom var det inte helt klart vad Näringslivsrådets identitet relativt IVA var för någonting. Och allt annat än att hänga på det starka varumärket IVA hade ju varit slöseri. Och det insåg Erik ganska omedelbart. Och sen så är detta inte längre en Stockholmsverksamhet, vilket det allt väsentligt var. Och temat för dagen är alltså ganska symptomatiskt. Och nu får vi alltså in även Växjö Kronoberg som ny medlem, med Kristina i styrelsen. Och Kristina är alltså landshövding där nere, så att det blir en lysande representation där. Jag är lite nervös att ta över efter Erik, därför att så mycket bättre kommer jag inte kunna göra det. Men jag kommer kanske kunna, och jag hoppas att kunna gå i dina fotspår. Jag skulle önska att vi ger en stor och varm och lång applåd till Erik. Stort tack för det, Eva, men gå i dina egna fotspår istället. Du behöver inte gå i mina. Hörrni, i och med detta så vill jag få avsluta den formella delen av vårt årsmöte. Det här var en ny modell. Ska vi fortsätta så, tycker ni förresten? Ja. Så, annars hade vi haft en timme och försökt tugga igenom en massa saker som inte var så där himla roliga. Men vi får dessutom lite fler som kommer på vårt formella årsmöte. Så det var ett trick som vi ägnade oss åt i år. Då gör vi så att jag lämnar scenen. Lämnar över till Sverker Olofsson, dagens moderator. Välkommen, Sverker. Ja, till att börja med, det var nog det kortaste årsmöte jag var med om. All heder för det. Lite formalt innan vi drar igång, och det är att jag ska berätta att det som sker här idag är streamat, alltså det sänds över nätet, och det twittras. Och det säger jag bara så ni vet om. Det ni säger ska vara smart, inga dumheter, det går ut över landet, säger man. Tänka sig för lite grann. Sen kan det också vara bra, det vet ni förstås redan, men jag säger i alla fall, ut med varje stol så finns en mikrofon. Det finns en vid varannan stol, kan man säga. Så det innebär att om det är lätt att komma till tal som man vill göra det. Det var de formella delarna. Sen ska vi göra det väldigt enkelt för oss. Jag ska lämna över ordet till Eva Lindström som är statssekreterare på Näringsdepartementet. Varsågod. Ni har en väldigt spännande agenda framför er. Jag kommer inte kunna vara med och lyssna på hela, men jag tror att det kommer bli väldigt, väldigt intressant. Och temat ikväll är ju tillväxt, inte bara storstad. Och jag tänkte berätta lite grann kring hur regeringen, och mer specifikt vi på Näringsdepartementet, ser på den här frågan.
Och jag tror att det kan vara bra att börja lite grann uppifrån och prata om hur vi ser på de stora och viktiga förändringar som sker i Sverige men också som sker i våran omvärld. Och det första som man kan konstatera är ju att det sker ett väldigt påtagligt skifte österut. Vid år 2020 beräknar man att 40% av världens tillväxt kommer ske i Asien mot 19% i Europa. Och det här är ju inte bara tillväxten utan det är ju naturligtvis hela kunskapsbasen. Vi ser det i var FoU-investeringar ser, vi ser i var det ansöks patent. Det handlar om Kina och i andra delar av Asien. Och samtidigt har vi sett en utveckling där Sverige står på en bra bas. Vi har haft ett visst försprång men vi tappar också i konkurrenskraft. Och det tror jag inte är nyhet för er som sitter här. Men i World Economic Forums ranking så har vi tappat från tredje till tionde plats sedan 2006. Och vi kan också konstatera att Sverige har haft och har en svag produktivitetstillväxt. Det finns flera olika förklaringar till det. Och vi har också en vikande utveckling inom innovation. Och som jag sa, vi är alltjämt ett ledande land, men vi tappar i styrka och samtidigt som andra länder springer och de springer ganska fort. Och det är både våra traditionella konkurrentländer, men det är också de nya tillväxtländerna som inte bara konkurrerar med låga löner utan på en mängd olika områden. Och det här tror jag att Johan och Öberg kommer att prata lite mer om alldeles strax. Så att mot den här bakgrunden så tar regeringen ett samlat grepp under den här mandatperioden för att titta på det som skapar tillväxt och skapar tillväxt över hela landet. Och jag tror att ni som har lyssnat på statsministern och läst regeringsförklaringar och sånt där vet att vi brukar prata om tre områden, tre pelare i det här bygget. Det handlar om investeringar för framtiden. Det är infrastruktur och det är bostäder väldigt mycket som också är en avspegling av den budgetproposition som nu ligger på riksdagens bord och där riksdagen igår tog beslut om ramarna också, så det var ett steg framåt. Det handlar om kompetens och matchning, utbildningssatsningar. Vi har också gjort en del redan i höst. Arbetsmarknaden, funktionssätt och så vidare. Och det handlar om en aktiv näringspolitik. Och jag tycker också att tydligt att säga att det här är en regering som vi skäms inte för att säga att vi ska ha en aktiv näringspolitik. Men jag tycker också att det är viktigt att fundera kring vad betyder det här en aktiv näringspolitik? Vad är det för någonting och vad är den nya näringspolitiken? Och då tror jag att vi inte tar utgångspunkt från de regionala punktinsatser eller branschvisa punktinsatser. Det kan behövas på vissa områden men det är inte det som är så att säga, huvudspåret. Utan istället så tar vi sikte på de generiska utmaningarna. Det där var fel. Så. De generiska utmaningarna som vi tror att näringslivet står inför och också förutsättningar för att skapa tillväxt i hela landet. Och det handlar ju naturligtvis väldigt mycket om goda ramvillkor som inkluderar alla grundfaktorer för att möjliggöra tillväxt. Och jag tror att i det här är det väldigt viktigt att understryka att det handlar inte bara om Stockholm, Göteborg och Malmö utan det handlar verkligen om hela landet. Och ju fler regioner som är starka och expansiva i Sverige desto bättre för Sverige. Och desto större är också chansen och möjligheten att faktiskt att hålla ihop det här landet. Inte minst i tiden när vi står inför väldigt stora utmaningar men också stora möjligheter. Så nu fick jag 15 minuter på mig, jag har säkert gjort av fyra av dem redan. Så jag tänkte bara väldigt kort berätta om några av de viktigaste delarna kring detta med näringspolitik. Och då tänkte jag börja med att säga någonting kring forskning och innovation. Ni vet att vår statsminister leder innovationsrådet, väldigt stor fokus på de här frågorna. Vi har pratat om allt ifrån innovationsupphandlingar, klimatinvesteringar, hur man ska mäta innovationskraft. Vi kommer att prata också om industrin och industrins förutsättningar och så vidare. Vi har gjort en reformering, vi har påbörjat en reformering av det statliga riskkapitalet. Vi tror att vi har vunnit SM-guld i SOU på 3 månader. Så tog Hans Rysta fram en genomlysning av hur de statliga insatserna på det här området skulle kunna reformeras. Man föreslog en fond-i-fondlösning. Vi jobbar vidare med det och tror att vi ska kunna gå med en proposition i frågan till riksdagen i början av nästa år. Vi har också 1 september fått en ny upphandlingsmyndighet på plats. Så det kan man fundera, är det bra med nya myndigheter? Hur påverkar det här tillväxten? Men jag tror att det är viktigt att påminna sig om att staten är en väldigt, väldigt viktig aktör som stor kund. Kan vi upphandla lite smartare? Kan vi ha mera funktionsupphandling, alltså innovationsrelaterad upphandling? Så kan vi också vara med att driva innovation och utveckling. Och det är också någonting som jag tycker ska rikta sig till hela landet. Och naturligtvis också ett stöd till alla de kommuner och landsting som försöker efter bäst
bästa förmåga att upphandla. Forskningsproppen kommer nästa höst. Vårat mantra är från input till impact. Vi har väldigt goda resultat när vi tittar på vad vi stoppar in. Men när vi försöker sätta det som kommer ut i förhållande till det som kommer in, så betyder det skralar ut. Vi är ganska mediokra när det gäller att hitta, så att säga, effektiviteten i innovationssystemet. Vi gör också en ganska bred översyn av RISE. Jag tror att några av er är engagerade i det på olika håll. Och det handlar ju verkligen om att försöka åstadkomma det som vi har pratat om väldigt, väldigt länge. Nämligen att få till en bättre samverkan på ett antal olika områden. Att kraftsamla i Sverige. Vi ska vara världsledande, men jag tror inte vi kan vara världsledande på alla områden. Men att se till att vi klustrar ihop detta och att näringsliv och instituterna jobbar bra ihop. Och inte minst om öka möjligheten till olika test- och demoanläggningar. Det är också det som tycker jag på olika håll efterfrågas från olika håll. Så det var lite allmänt om forskning och innovation. Om jag sen får rusa vidare till det som vi pratar om som nyindustrialisering, så är det någonting som leds av Mikael Damberg. Jag är ansvarig statssekreterare för detta. Det är ett arbete som har letts inom ramen för det vi kallar för industrisamtalen. Första frågan är, vad menar ni med industri och vad menar ni med ny? Och industri är inte så lätt att definiera. Det vi har sagt är att vi ska självklart ha med de industrinära tjänstesektorn, och vi måste också fundera kring nya affärsmodeller. För ibland är det inte så lätt att säga vad är industri och inte ens vad är industrinära tjänster. Jag tror också att det handlar väldigt mycket om att skapa utrymme och uppmuntra nya affärsmodeller inom det här området. Vi är ganska klara på vad vi behöver fokusera på. Det kommer handla om fyra områden. Det kommer att handla om det första området. Digitalisering, automatisering, robotisering och kanske vissa delar elektrifiering. Det andra området kommer att handla om kompetensförsörjningen i bred bemärkelse från egentligen där upp till hit. Och också företagens möjligheter att växla kompetens och så vidare. Och det kommer att handla om forskning och utveckling, och det ligger ju väldigt väl till med tanke på att forskningsproppen kommer i höst. Och det fjärde området handlar om resurseffektivitet, cirkulära affärsmodeller, delningsekonomi. Och egentligen inte något konstigare än det som näringslivet alltid har hållit på med. Hur ser vi till att vi utnyttjar våra insatsfaktorer på bästa möjliga sätt? Och där vi också tror att digitaliseringen skapar nya och spännande möjligheter. Och sen i detta ska vi naturligtvis fundera på, vad är det som är statens roll i det här? Ibland säger man ska inte sitta och pick the winners, och det delar jag fullständigt. Utan jag tror att väldigt mycket är att skapa förutsättningar. En del av de här områdena kommer vi behöva göra insatser. Vi kommer behöva fundera kring hur vi fokuserar forskningen. Vi kommer behöva göra utbildningssatsningar. Vi ska bidra och underlätta och se till att vi klarar av den enorma strukturomvandling som digitaliseringen innebär. Och vi ska naturligtvis också titta att vi har en lagstiftning som hänger med i en delningsekonomi. Men jag tror också att väldigt mycket handlar om näringslivet själv. Sen har vi exportstrategin, och den tänker jag inte fördjupa mig, utan bara säga att det här handlar väldigt mycket om att få små och medelstora företag på export, och också att få de som exporterar idag att ha möjlighet att våga och orka att exportera till nya besvärliga marknader. Och det finns en del att tänka på i det. Och där tror jag att de statliga aktörerna, vi behöver kraftsamla. Vi har ett så här lite namn som heter Team Sweden, där vi samordnar de statliga aktörerna på ett bättre sätt. Vi kommer också att inrätta regionala exportcentra för att få de små och medelstora företagen ut i landet också att våga ta det här viktiga steget. I export så har vi också besöksnäringen. Jag såg att det var också ett kluster som ni skulle prata om. Och det här är ett område som är jättespännande, tycker jag. Det är väldigt mycket pengar. 270 miljarder, 160 000 anställda. Det växer så det knakar. Och det är väldigt mycket positivt. Det är mycket jobb, det är mycket kvinnor, det är mycket nya svenskar, det är mycket gröna jobb, hållbarhet och så vidare. Så att det är liksom check, check, check. Och det här är ett område som regeringen är väldigt intresserad av. Och vi har också stoppat in mera pengar både till Visit Sweden och till Tillväxtverket för att ytterligare utveckla detta. Det var några nedslag. Jag tycker också att det är viktigt faktiskt att påpeka att hur tillväxt ska främjas med hänsyn till regionala och lokala förutsättningar och utmaningar. Det går inte att lösa härifrån. Det går inte att lösa varken från Stureplan eller från Stockholm. Utan det måste lösas där ute. Och jag tror också att regionerna själva, de sitter på väldigt många lösningar. Och har också ansvar för att de offentliga medel som vi stoppar in, att de används på ett bra sätt i det regionala tillväxtarbetet.
Och varje år fördelas 1,5 miljarder kronor till alla de län för att ge dem möjlighet att växa såväl i städerna och på landsbygden. Och utöver det finns det ju strukturfondsprogrammens resurser att tillgå. I juli fattade regeringen beslut om en nationell strategi för hållbar regional tillväxt och attraktionskraft. Och jag tror också att den här strategin tydliggör regeringens prioriteringar så att vi gemensamt, både faktiskt nationellt, regionalt och även lokalt, kan gemensamt arbeta för att stärka Sveriges tillväxt och konkurrenskraft. Och jag tror också att det här gemensamma arbetet ingår självklart även ni och andra företrädare för näringslivet och också de frågeställningar som ni ska diskutera här ikväll. Och jag hoppas att ni kommer till nya insikter och just i samverkan där också IVA har en väldigt viktig roll som forum mellan politik, mellan förvaltning och mellan näringsliv. Så att jag hoppas att det blir en väldigt spännande diskussion. Jag sätter stopp där. Tack så mycket. Tackar. Och jag bjuder in till frågor medan ni funderar på vad ni ska prioritera för frågor. Så tänker jag bara så här, nej, det beror ju lite grann på vad man sitter i landet, tror jag, hur man upplever saker. Från min pulpet så känns det som att det är väldigt stora områden som inte alls når upp den här rubriken. Tillväxt inte bara är stort, det går väldigt tungt. Alltså. Vad är problemen? Att man inte når ut, eller? Nej, varför växer inte? Jag menar, tillväxt inte bara... Alltså, hos oss växer inte så mycket. Gå in till Sorsele, Åsele eller Norsjö. Nej. Det växer ju inte ett dugg. Mm. Nej, å andra sidan så finns det områden... ta till exempel runt Luleå. Ja. Alltså, som ändå är... Ja. Där man också har lyckats samla väldigt många goda krafter tillsammans. De blev väl också utsedda till året som om det var tillväxtkommun eller något sånt där. Ja. Så att jag tror att det handlar väldigt mycket om att kraftsamla där ute och där. Och så naturligtvis att regeringens nationella politik ska vara just att den skapar goda förutsättningar. Jag tänker både det som vi pratar om när det gäller export, när det gäller nyindustrialisering och när det gäller riskkapital. Det ska ju vara för hela landet. Och sen måste det twistas på lite olika sätt utifrån de förutsättningar och möjligheter och de hinder som man eventuellt... Men kan man tänka sig en framtid där det är så? Vi får leva med den verkligheten. Som du säger, Luleå och Umeå, det finns ju massor av områden. Växer det så det knakar. Men att andra områden får nöja sig med lite, ja, lite annat. Alltså det är ju väldigt svårt att svara på de här megatrenderna som handlar om urbanisering och globalisering. Det är klart att Stockholm växer så det knakar. Och jag tror att, så att säga, en gammaldags regionalpolitik som försöker förhindra det här för mycket, utan det handlar ju väldigt mycket om att skapa möjligheter genom en generell näringspolitik, som jag sa. Så att det är svårt att säga att de får inte bli mindre än så. Och sen har vi ju väldigt många utmaningar i Sverige. Vi har utmaningar i att det är ett utspritt. Vi har en väldigt långtgående delegering. Vi har 290 kommuner som var och en ska försöka få. Och där tror jag att det är viktigt att staten också spelar den här rollen. Att kunna vara en samlande kraft på olika områden. Jag tog upp handlingsfrågorna som ett exempel. Men alltså, tror inte att jag menar att det är något fel. Men är det så att vi får räkna med att vi går mot en framtid där vissa delar av landet, så att säga, somnar in lite försiktigt. Medan andra växer så det knakar. Ja, alltså jag tror att det är faktiskt väldigt svårt att säga den prognosen. Jag tror inte att det är ödesbestämt. Okay. Och jag tror också att man kanske kan jobba på lite annat sätt än vad man gör. Jag lever ju också föreställningen och hoppet och tron att digitaliseringen kommer att innebära väldigt stora möjligheter att kunna göra andra saker. Så jag tror att det är att säga att nej, men de får dö sotdöden. Det är, nej, men det kan man ju inte säga, för då får man dåligt rykte. Men dåligt det kan rykte. Ju bli så, det kan ju bli så ändå. Men ja, ja. Så här. Varsågod, ordet är fritt. Jag kan säga på en gång, jag blir nervös om inte du begär ordet, Maud Olofsson, men du kanske inte har tänkt göra det ändå. Är det någon som vill komma till tals? För då ska jag vilja fortsätta och säga så här, att om man tittar på de lite knepigare områdena i landet, alltså, och då behöver man inte ta de värst, utan man kan ta Sollefteå och Kramfors. Är bankerna ett problem? Ja, det tror jag att de kan vara, och jag tror att bankerna, inte minst när det gäller små och medelstora företag, så har vi sett att de har liksom backat tillbaka, och det finns ju, det är nog inte bara där ute som det sker, utan det handlar ju bland annat om de nya krav som ställs på bankerna och att det här är riskfyllda investeringar och när de ska kunna räkna sina kapitaltäckningsgrad och så vidare. Så där är det liksom ett skifte. Alltså det har ju också varit en väldigt viktig ingång när vi funderar över hur ska det statliga riskkapitalet organiseras och vad kan vi göra och vad är det för, så
att säga, marknadsmisslyckanden som gör att inte marknaden klarar av att lösa det här. Så det är ju ett sånt område där vi har fokus. Men jag tycker det är viktigt samtidigt att undersöka att det är ingen mänsklig rättighet att få riskkapital. Nej, det är klart att det är. Men vad jag ville komma fram till, innan jag släpper ordet så ska jag säga så här. Mm. Tycker du att bankerna har, så att säga, tagit steg tillbaka när det gäller ansvar för samhällsbygget, om man nu tycker det lite flott där? Ja, det är ju en väldigt intressant fråga. Ja, det är jätteintressant att höra vad du tycker. Ja, jag tror att bankerna, jag har inte liksom tänkt på att formulera som du gör, utan bankerna ska ju tjäna pengar, de ska ju bedriva sin verksamhet på ett lönsamt sätt, och sen har ju de naturligtvis en roll att spela i detta. Jag tror ändå att de har tagit ett kliv tillbaka på grund av de regler som finns. Sen om det finns andra, att man inte tycker att det här är tillräckligt intressant, det är för stora administrationskostnader för att gå in i, men det kan man ju lösa genom att kanske erbjuda mer standardiserade produkter och så vidare, så att det är klart att vi måste ha en väl fungerande kapitalmarknad. Mm, perfekt. Varsågod. Nej, jag tycker det var jätteroligt att höra att du nämner besöksnäringen. För den är ju en växande näring till skillnad från många andra näringar. Och grejen med besöksnäringen är ju att... Är det du, Sverker, som hänger av? Nej, det är bra. Kör. Att vi anställer ju många och vi behöver många. Och vi kan ta bort mot både de som är högutbildade men också de som inte har någon utbildning alls. Och då sa du så här att ja, vi satsar inte på branscher och vi satsar inte på liksom speciella program utan vi ska vara generiska. Då är min fråga så här, hur tänker ni då när ni höjer skatten för att anställa? Därför att det är ju det som är det stora hindret för väldigt många små företagare, inte minst ute på landsbygden, det är att det kostar för mycket i skatter för att anställa. Och då får inte jag ihop det. Så att jag bara vill veta hur ni tänker. Mm. Okej, du ska få svara. Sen kommer frågan gå dit och sedan går frågan dit. Och sen så drar vi ett streck. Och ni får ursäkta mig, jag kommer att peka hela tiden. För jag känner det inte. Varsågod. Varsågod. Ska jag svara på den frågan? Ja, nej, jag tänker att vad det handlar om åt så är det väl det här som också Visita var väldigt engagerad i kring höjningen av arbetsgivaravgiften för unga. Ja. Och då får man väl säga att ja, vi baserade oss på bästa möjliga kunskap. Det var en ganska trubbig åtgärd som gav ganska lite jobb. Sen förstår jag att för vissa branscher så kan det där ha väldigt stor betydelse. Och när jag sa att liksom näringspolitiken är generisk så tycker jag att det är väl liksom de stora dragen. Sen gör man ju ändå insatser för besöksnäring, men det är klart att det är lite grann på marginalen. Det här som jag nämnde med Tillväxtverket och till Visit Sweden och så vidare. Jag tror att det som har hänt när jag träffar företrädare för den branschen, så säger de att det man efterfrågar, det är att någon typ av samling, och där vet jag ju att branschen också har sitt eget forum, va? Men där man också pratar om att man måste få till stånd en bättre professionalisering egentligen för branschen. Det kan handla om allt ifrån kompetensförsörjning, kan handla om forskning på området och så vidare. Så det kan ju finnas olika utmaningar, men det är klart att kostnadsläget, visst, det är viktigt. Å andra sidan så tycker jag att Sverige har otroligt mycket att sälja. Och jag tycker också att de satsningarna som Visit Sweden har gjort har ju visat sig vara ganska framgångsrika när vi paketerar ihop det och det arbete som Tillväxtverket gör med exportmogna destinationer och så vidare. Så att visst, kostnadsläget är en fråga, den slår lite olika på olika branscher, men generellt sett så är ju våran uppfattning faktiskt baserad på kostnad. På forskning att nedsättning av arbetsgivaravgifter för unga var en väldigt dyr och en delvis en ineffektiv. Tack så mycket. Och jag ber att ni presenterar er. Hans Stråberg sitter i näringslivsrådets styrelse sedan 5 minuter. Ja, just det. Bra. Och jag tänkte på det här med, ni pratar mycket om infrastruktur. Och vi har ju väldigt fina motorvägar på en del ställen. Men våra storstäder är inte ihopkopplade. Och den här betydelsen för ställen i Sverige att det finns kommunikationer är ju mycket viktigare än vad som kommer fram. Jag vill inte verka skrytsam här, men jag kommer från Västervik. Och, jag vet, jag har landstället 2 mil därifrån, så jag har också suttit vid den där bron i Söderköping. Du har också gjort den här ryska rouletten på höstarna när man ska åka där på de här vägarna, va, och ta dieseltåget till Linköping och så vidare. Och det här påverkar näringslivet och att folk verkligen stannar där. Jag skulle vilja se att det blir... Och då har du inte ens nämnt på Norrbotniabanan. Där finns det fina banor och till Sundsvall och så vidare. Men jag tycker det här är eftersatt och det pratas mycket. Så när allting är sagt och gjort så hoppas jag att mer är gjort än sagt. Tack så mycket. Varsågod. Ja, nej, men det var precis som du säger. Jag kan inte säga emot. Infrastruktur är otroligt viktigt. Och vi gör ju en del satsningar i budgetpropositionen. Och det finns ju alltid ett, så att säga, ett
kanske behov av mer. Så får vi väl se hur mycket vi mäktar med under den här mandatperioden helt enkelt. Och det är intressant också att du tar upp vägarna, för jag tycker att diskussionen så far har präglats väldigt mycket av järnväg och järnvägsunderhållet. Men det är klart att vi har väl fungerande vägar. Det är oerhört viktigt, och inte minst i trakter lite grann utanför sådär. Så att jag håller bara med. Varsågod. Elisabeth Nilsson, landshövding Östergötland. En fråga för företagarna som verkar på landsbygden, i skärgård med mer, är ju regelverk. Och ett sånt regelverk som många uppfattar som väldigt hindrande med den utformning som är idag, det är frågor runt strandskydd. Och det handlar ju mycket om att skydda så man inte bygger för mycket. Men samtidigt så gör det att det går inte att bygga ett hus. Det är svårt med brygge för företagare som bor där och så vidare. Man kan inte bygga stugor längs hela Östersjökusten. Så att mycket är låst redan. Och det är ju exempel på sånt som många säger att så länge det ser ut så här så kan ingenting hända. Och den översyn som nu pågår, finns de aspekterna med, och tänker regeringen någonting att se över så att det verkligen blir en förändring som underlättar företagande? Tackar. Ja, det är också en väldigt bra fråga. Så där är jag nog, kan jag faktiskt inte precis vad som pågår, men jag kan inte svara exakt på strandskyddet, men jag vet ju att Mehmet Kaplan som har bostadsfrågorna, så nu pågår ju ett intensivt arbete, och har pågått ett intensivt arbete med att titta på regler, vad kan man göra för förenklingar och förändringar och så vidare för att öppna upp. Så att jag tar med mig den frågan tillbaka till departementet helt enkelt och kan återrapportera till dig, Elisabeth, vad som sägs. Tack så väldigt mycket för att du kom hit. Det var intressant att lyssna på det verkligen. Tack, tack. Och då ska jag lämna ordet till Johan Öberg som är vd för Boston Consulting Group. Det blev rätt det där, visst? Det blev rätt, tack. Det är mitt vardagsjobb, men idag så är jag också snarare här för den uppgift som vi fick, Kristina och Magdalena och jag, att förbereda årsmötet och titta på vad innebär det här tillväxt, inte bara storstad. Och det har vi gjort. Så att innan vi hoppar in i den diskussionen och ett antal exempel från olika framgångsexempel och en diskussion kring vad vi vill se mer av för att få till den tillväxten. Så när vi satt ner i våras eller i somras så har vi, låt oss först börja med att bara försöka titta bortanför våra fördomar och diverse tyck och tänk om hur Sverige ser ut utanför storstäderna, som försöka sätta lite fakta på det. Och det var det vi gjorde. Så att om vi bara tar ett steg tillbaka i en kvart eller så innan vi börjar titta på vad vi behöver göra mer för att hitta fler av de här bra exemplen. Och börja lite grann där Erik var och där Eva var, så har vi också, precis som Iva, fokuserat mycket på liksom svensk konkurrenskraft, produktivitet. Det är fantastiskt att höra en näringsdepartement som pratar produktivitet, som är det som har byggt vår konkurrenskraft historiskt. Och vi är alltid stolta över att inte bara Sverige, men alla de nordiska länderna ligger i topp. Varenda vecka så läser vi någonting om att vi är topp 10 eller topp 5 eller topp 15. Och det är fantastiskt. Det som vi har tryckt på, och även Ivan under ett antal år, är att det är ju inte naturlag det heller att vi kommer vara topp 5 eller topp 10 i världen. Det är inte heller riktigt relevant, för när vi tittar på de länder som vi faktiskt konkurrerar med, de 15-16 konkurrensländer som har ungefär samma förutsättningar som Sverige har, eller Norden har för den delen, ungefär samma produkter i vår varukorg och säljer dem till ungefär samma länder i världen, och tar ut dem från bilden till vänster, så ser vi att vi alla är i en nedåtgående trend bland de 16 konkurrensländerna, och vi behöver göra någonting åt för att säkra att vi vinner 2030 och inte är stolt över att vi har varit duktiga sedan 90-talet igen. Så lite grann där vi började. I diskussionerna med ett annat IVA-projekt kring konkurrenskraft och attraktivitet, så vill man försöka titta på inte bara det här med liksom var Stockholm befinner sig i världen, som är ett annat framgångsexempel, utan titta på hur man bryter ner det per region. Och då utgick vi från en studie som vi gjorde för ett par kollegor i Seattle, där Seattles borgmästare ville benchmarka sig med andra ledande städer globalt. De, utan vår inblandning, hade valt Stockholm som en av de städerna och ville förstå vad är det som driver attraktiviteten i Seattle jämfört med San Francisco, Vancouver, Stockholm, Amsterdam och så vidare, Boston. Och det är jättekul att vi är med på den listan, och så gick man in och bröt ner det där. Det vi gjorde nu tillsammans med IVA i somras var att göra om den studien ett par år senare, lägga till ett par till europeiska städer som vi tyckte var relevanta. Och igen då så hamnade Stockholm på sjätte plats globalt. Fantastiskt, en viktig motor för svensk tillväxt såklart. Nummer två i Europa på snäppen, men ändå nummer två efter Amsterdam.
Fantastiskt. Vi bröt då ner den, samma modell, med 35-40-tal olika variabler, allt ifrån infrastruktur till utbildning kring demografi och så vidare, och tittade på de svenska regionerna, hur vi ser ut. Och det är klart, man kan möjligen tycka sig se någon trend att som större regioner har en högre attraktionskraft så som det är definierat. Men tar vi bort Stockholm från den här bilden, som vi alltid kommer att ha speciella förutsättningar som en huvudstad, så är bilden inte riktigt lika tydlig. Det finns många mindre regioner som presterar minst lika bra som de andra stora städerna. Och när man går ner och tittar på de enskilda variablerna så finns det många saker där de olika regionerna faktiskt är bättre än de stora städerna på. Och vi ska inte fördjupa oss i det, men det var lite grann det som var bakgrunden kring vår nyfikenhet till vad är det egentligen som händer på landsbygden. Och det vi ville sätta lite data på innan vi går in i diskussionen var liksom, hur ser det allmänna tillståndet ut på landsbygden, demografi och så vidare. Vi vet utmaningarna, men vi ville se lite data på det. Hur ser det ut med företagandet? Vi pratar mycket om produktiviteten och konkurrenskraften av våra stora 50 företag i Sverige. Men hur ser det ut med småföretagandet på landsbygden jämfört med storstäderna? Hur ser det ut med besöksnäringen? Växer den? Bygger vi de här destinationerna som vi kommer se exempel på senare idag? Och hur ser det ut med lantbruket? Vi lämnade skogen eftersom det är ett parallellt IVA-projekt som tittar på skogens framtid. Men vi tittar på lantbruket. Hur utvecklas det? Ändrar man innehållet i vilka produkter? Blir det mer av konsumentvaror? Kommer vi se större storskalighet och liknande? Så det var det vi tänkte bara snabbt gå igenom som startpunkt. Och för att göra det snabbt då, så har jag tryckt in alla bilderna på en sida. Klassiskt konsulttrick. Men budskapet är, vet vi ju alla, att liksom landsbygden har diverse utmaningar. Det är ingen nyhet. Befolkningen, demografiutmaningen, det är en minskande befolkning utanför storstäderna. Det är en BNP som är ungefär 15% lägre än Malmö och Göteborgsregionerna. Ungefär hälften av Stockholms BNP per capita. Man har en lägre sysselsättningsgrad i kombination med en högre arbetslöshet, framförallt när det gäller ungdomar som är nästan dubbelt så hög på landsbygden som i storstäderna. Och utbildningsnivån, även om den är under förbättring, så har man signifikant lägre utbildningsnivå när det gäller eftergymnasial nivå jämfört med storstäderna. Så det är klart, grundfundamenta är en utmaning i den urbanisering som vi ser. Det vi tyckte var spännande var snarare om man då de facto började gå och titta på det till trots, så hittar vi många bra exempel. Och igen, om man tittar på makrobilden och antalet småföretag per 1000 invånare i olika regioner i Sverige, så är det en ganska stor variation mellan Stockholm och andra delar. Men det finns många som landsbygdregioner som presterar väl. Tittar vi på tillväxten av nya företag, så ligger Stockholm någonstans mitt i. Medan mellersta Norrland och så vidare har ett större antal nya företag per 1000 invånare under den här perioden. Tittar vi på tillväxten av företag, så har man ungefär samma tillväxt på landsbygderna som i storstadsregionerna. I den första grafen på vänster sida är index över ett antal år. Dock är utmaningen att vara mycket lägre omsättning per anställd. Varför är kanske en av de frågorna som vi ska gräva vidare i. Är det för att det är en annan typ av produktportfölj, mer av servicebolag? Vad är det? Men inte desto mindre så har man ungefär hälften så mycket omsättning per anställd. Och tittar vi på den andra utmaningen, ser jag att man har svårt att få de här små företagen att bli medelstora, över 50 anställda eller stora. Där ser vi att storstäderna utklassar landsbygderna med 6 gånger så många större företag relativt befolkningsmängdsskillnaden, som skulle vara 2 gånger så många företag. Så man har svårt att få till större företag på landsbygden. Tittar man på vad som är utmaningen för företag generellt sett, så är det ett antal faktorer. Konkurrens såklart, men det är ju vad det är. Men sen är det tillgång till kapital i dess olika former, oavsett om det är lån eller investeringar. Och det ser vi att en stor del av företagens säljt är där en utmaning. Tittar vi på innovationskapital och gjort approximationer med Vinnova där, så ser vi igen att landsbygden får en väldigt liten del av innovationskapitalet från Vinnova. Vi har inte tittat på det som Eva tog upp med det övriga statliga innovationskapitalet, hur det fördelas. Men de siffrorna ser ut sådär, så att återigen 19 gånger mer såklart till de stora företagen i stad.
än landsbygden. Så man har inte lyckats attrahera det här. Det kanske igen hänger ihop med produktmixen, typen av företagande, eller också hänger ihop med brist på kunskap, att det här är pengar som finns att ansöka och få liksom allokera till bolagen på landsbygden. Å andra sidan tittar vi på annat typ av finansieringsstöd och Tillväxtverket, som vi säkert kommer tillbaka till senare, så har man ju just allokerat mycket av det till några av de här regionerna som är definierade stödregioner, medan man har betydligt mindre i storstad. Men inte desto mindre så är finansieringen av företag svår på landsbygden, och bankregleringen har inte gjort det lättare. Det finns ett antal bra exempel. Vi kommer gå igenom ett par andra exempel idag. Ankarsrum är ett sånt, en liten mekanisk verkstad, motorer, som har tagit en världsledande position på de typen av motorer i hushållsassistenter, inklusive KitchenAid, det amerikanska. Växt fantastiskt väl, trots alla de utmaningar som vi har gått igenom. Det finns många bra exempel, och det är det som gör att vi blir lite nyfikna. Hur kommer det sig att de här företagen lyckas trots utmaningarna? Det andra området som vi vill prata om idag är besöksnäringen. Och där ser vi också att det är en bransch som har växt mycket. Men återigen så har tillväxttakten varit mycket av den utländska besökarens konsumtion i Sverige. Men den största delen av den konsumtionen har igen skett i städerna och inte lyckats attraheras av de destinationer som vi vill se mer av utanför för städerna. Skistar kommer jag inte gå in på, för vi kommer tillbaka till den, men det är liksom ett av de exemplen. Ishotellet är ett annat. Tittar vi då på lantbruket avslutande, så ser vi liksom att lantbruket har det också diverse utmaningar. Å ena sidan så minskar antalet lantbruksföretag, och vi ser att liksom åldersfördelningen även där, det som är demografiskt en utmaning med en allt äldre lantbrukarpopulation, om man vill. Tittar vi på den totala lantbruksarealen så har den minskat. De också har omställningen mot ekologiska som skett ganska kraftigt, även om det ser ut att vara liksom under avtagande de senaste åren. Och den ekologiska konsumtionen ökar ännu mer. Och det är väl en av de bitar man kan prata kring lantbruket, om vi tittar på exempel där också. Att tänka mycket mer kundsegmentering, tänka mycket mer de trender vi ser kring närproducerat, hitta de här högvärdesegmenten i konsumtionsmönster och annat, borde erbjuda mycket mer av en tillväxtpotential än hur man kanske har tänkt i lantbruket historiskt. Men också en fråga som vi skulle vilja titta vidare på. Igen kan vi hitta många, många bra exempel. Bjärfågel är ett sånt. Har haft dubbelsiffrig tillväxt under ett antal år, både när det gäller anställda nästan, men framförallt på omsättningen. Har som positionerat det med en nischprodukt som uppfyller många av de kraven som konsumenter har idag. Och det finns många andra sådana. Så som bakgrund till diskussionen, om vi försöker sammanfatta det, så klart att landsbygden startar med en mer utmanande position när det gäller demografi, utbildning och så vidare. Men det finns ett antal goda exempel. Företagandet är likt det i storstäderna när det gäller uppstarten och tillväxten av företag, dock med mycket lägre omsättning och svårt att nå det här steget till att bli medelstora till stora företag. Besöksnäringen växer starkt, mestadels drivet ut av utländsk turism, vilket är fantastiskt. Stor del av det tillfaller dock städerna, vilket är bra, men vi behöver öka den del som kan komma på landsbygden. Och lantbruksnäringen står inför många utmaningar, men också många möjligheter i de konsumtionsmönster som jag tror vi ser, med mycket mer medvetenhet kring vad vi äter och hur det har producerats och vilka nischsegment man vill konsumera. Där tänkte vi sluta. Du, de ska överlägga lite grann. Ja. Men du, jag tänkte den sista bilden. Bönderna är för gamla, turismen växer i storstäderna, jädrans dålig produktivitet på de anställda, och så är folket på landsbygden dåligt utbildade. Hjälp mig dra en slutsats. För jag menar, det var verkligen, man får sig en tankeställare, måste jag verkligen säga. Okej. Okay. Dra en slutsats. Dra en slutsats? Ja. Oj.
Vill jag ska formulera om frågan? Nej, ja. Du kan försöka. Ja, men jag skulle kunna säga så här. Att om man tittar på problemen på landsbygden, med, och då tänker jag kanske framförallt på det här med lägre utbildning, lägre produktivitet. Var ska man sätta in stöten om man ska rycka upp det hela? Mm. Där kan man få lite tips. Ja. Jag tror ett par reflektioner. Det ena är den sotdöden som du pratade om, tror jag precis som Eva, att vi behöver se till att den inte blir självförverkligande. Mm. För det är klart att med den kraftiga urbaniseringstrycket som finns så kommer storstäderna växa. Så är det. Jag tror vi måste komma ihåg att mycket av talangkraften kommer att finnas med i det migrationsmönstret såklart. Mycket av idégenereringen sker fortfarande ute på landsbygden, men har uppenbarligen svårare att få fäste där, utan kanske sen utvecklas ytterligare. Vi behöver hitta sätt att hitta de områden där vi faktiskt fortfarande kan få landsbygden att växa. Mm. Tittar vi på makroproblemet i Sverige när det gäller liksom talang, så är det här en stor del av talangpoolen som vi inte har råd att inte fortsätta utveckla. Alla kommer varken vilja eller kunna flytta till storstäder. Det kanske kommer finnas delar av migrationen som faktiskt vill flytta ut till landsbygden av olika skäl. Så att det är en stor del av potentialen i talangpoolen och i innovationspoolen som vi behöver utveckla mer. Men man kan säga att om man lever på landsbygden, som vi är några stycken som gör det, då kan man uppleva det som en kolossalt dyster bild. Förstår du? Man kan verkligen tjäna, till och med turismen, tammetusen, till och med den är bäst i Stockholm. Förstår du? Så kan man känna lite. Ja, så kan man känna det. Ja. Och det är det vi behöver prata om. Ja. Och någon som påpekar här att det var för länge sedan vi såg fler destinationer. Att de destinationer vi kommer att prata om har funnits en tid och varit fantastiskt framgångsrika. Och det är lite grann poängen. Varför finns det inte fler sådana destinationer? Vad är det vi sitter på? En av Europas finaste vildmarker. Varför har vi inte lyckats kapitalisera på den mer och bygga en destinationsindustri i mycket större bemärkelse? Mm. Men jag tror inte vi ska ge upp på företagandet eller på lantbruket. Jag tror det finns massor vi kan göra där med den matproduktion vi har i Sverige eller skulle kunna ha. Och det är småföretagare som finns på landsbygden. Men när det gäller lantbruk och livsmedelsproduktion, då kan man till och med säga så här, visst är det förvånande att det inte är en himla skjuts där med tanke på suget efter ek och alla människor ska äta mat. Ja. Du vet allt det där. Det kan man ju tycka är lite nästan dåligt. Du får om det är omställningstakten som går för långsamt. Ja, eller också kan man säga att jordbruket sköts inte speciellt bra. Jag menar, det är ju inte säkert att allting beror på staten, så att säga. Nej, det tror jag inte. Nej. Jag har sagt. Nej. Mm. Ordet är fritt, varsågod. Ja, det var många. Jag tror vi ska vara lite artiga och börja med damerna där då. Sen, då börjar vi med, nu pekar ni, för ursäkta, du. Jag pekar även på dem jag känner till. Där. Jo, men jag undrar om Marie Havström heter jag, avdelning 6, IVA. Jag undrar om man inte skulle kunna göra bilden lite mer positiv om man nyanserade det här mer än vad du gör. Du ger ju bilder av att allt som inte är storstad eller storstadsregion är landsbygd. Men i andra sammanhang så brukar man ju faktiskt tala om storstad, landsbygd och glesbygd. Och jag tror redan där, om man nu ska, som du säger, tala om hur ska man få landsbygden att växa. Om man gjorde den här bilden lite mer nyanserad, så tror jag att den här bilden skulle se lite annorlunda ut. Vad säger du om det? Okay. Ja, varsågod. Två kommentarer. Ett, absolut rätt. Det vi tittade på var just de distinktionerna. Nu pratar vi om de två motsatserna. Vi pratar om storstad och landsbygd. Vi tittade definitivt på segmentet däremellan. Och det ligger också precis ungefär däremellan när det gäller tillväxttakter. Så om ni tittade på några av bilderna så fanns det en till nyans av grön som var just mellansegmentet. Så det vi har gjort i storstadssiffrorna rent tekniskt här, vi har tagit storstadskommunerna med kranskommuner och sen har vi tagit en liksom glesbygden och kallas för landsbygderna. Men däremellan finns det precis det segment som du beskriver. Och de ligger någonstans mitt i utfallsmässigt också. Det andra jag skulle säga är att jag håller inte med om att vi har en så pass pessimistisk bild. Vår bild var ju snarare den att det har diverse utmaningar. Men trots det finns det så många bra exempel. Och utmaningen är just hur kan vi hitta fler sådana exempel och driva tillväxten med. Okej, varsågod. Jag tycker också man kan vara lite mer... Och det är alltså Anders Sundström. Anders Sundström, ja. Jag tycker också man kan vara lite mer positiv, Johan. Utav 9,6 miljoner människor i Sverige så... 8 miljoner bor där Sverige växer i dina siffror. Men du använder själv storstad. Och det är många av dem som inte definierar sig som storstad. Och det andra som jag tycker är intressant är att det går så bra för Stockholm. Som är ju en liten stad i världen. Mm. Stockholm lyckas ju relativt bra trots att det är ju egentligen en liten bondby. Om man jämför i ett globalt sammanhang. Och det visar ju så att säga att skala inte alltid avgör. Utan Stockholm har förmåga att skapa attraktionskraft trots att man är en sån liten stad. Man kan säga att du blir lite härsken i egenskap av Pitebo.
Jag tål mycket mer än det Ice verkar. Okej. Varsågod. Vill du kommentera det där? Nej, det är delvis samma fråga som den förra. Mm. När vi tittar på storstad här så tittar vi på 3,3 miljoner tror jag, utav de 9. Och landsbygden 1,6. Hela skillnaden däremellan är ju resten. Va? Men det spännande är ju att Stockholm lyckas så bra trots att det är en sån liten stad. Ja. I ett globalt sammanhang. Ja. Och det tror jag är drivet av att när vi tittar på konkurrenskraft och attraktivitet så är det fortfarande relativt, vi behöver titta på det. Så att även om Stockholm i absoluta termer är en bondstad jämfört med London och New York och så vidare, så relativt sett i ett svenskt perspektiv eller ett nordiskt perspektiv så är det ju en storstad. Och därför tror jag vi får den effekten som vi har. Lite grann det vi såg också när vi jämförde just Stockholm med Seattle och Boston och andra, vilket är en smickrande jämförelse tror jag många. Så är det ju också ett mellansegment av städer, även om Stockholm kanske är det mindre intervallet av det. Som vi ser är extremt konkurrenskraftiga relativt de stora städerna, för att det är lite enklare att bo där. Det är stort nog, men inte komplext. Då ska vi till sista frågan. Det var, vars var det? Varsågod, varsågod. Jag heter Hans Ursing. Du har en liten... Ja, jag heter Hans Ursing. Jag och min hustru, vi bedriver ett consultingföretag, Storgatan 36. Och där arbetar vi med att få ett nytt operahus i Stockholm. Så vi har rätt mycket att göra. Men jag ska inte tala om detta operahus, utan jag ska gå tillbaka till mina gamla erfarenheter. Jag är nämligen ständig ledamot av den här förnäma församlingen. Och det beror på att 1970-talets mitt, då har vi kris. Då har vi bekymmer med stålindustri, med varvsindustri och med tekoindustri. Och då kommer man på att man ska starta något som heter Trygghetsrådet. Fick jag en promemoria, en liten promemoria, 100 miljoner kronor i min hand. Och jag fick en ordförande som hette Kurt Nicolin. Och jag tycker jag lärde mig då på den tiden att vi talar väldigt mycket om makro hela tiden. Vi närmar oss detta från makro. Jag vill gärna närma mig ifrån mikrosidan. Och en mycket kort historia. När jag kommer till Trygghetsrådet, då delade man ut pengar till de som ville starta eget företag. Och det var ungefär 2% av de arbetslösa som tog emot pengarna. Sen började vi träffa dessa människor och tala om deras framtid. Då steg siffran hastigt till 10%. 10% av de arbetslösa startade företag efter det. Och det är vad jag tror är så oerhört viktigt. Alltså mötet med kunniga människor som kan hjälpa de som ska starta att komma igång på rätt sätt. Och sen har jag varit med och driva igång utöver Trygghetsrådet. Så har jag varit med och börjat med något som heter Forum för nyföretagande i det här landet. Det finns 10 stycken olika fora över landet där man kan gå och få ett gratis råd om hur man ska börja sig. Så jag tror det. Vi gjorde ju så alltså att vi träffade dessa människorna för såg vad det var som fattades. Det fattades förmåga och kunnande för att komma igång. Så då fick man starta utbildning och så gick vi vidare. Jag ska inte dra detta vidare, men det betyder... Nu tror jag att du måste vara snäll och avrunda, för tiden var kort. Ja, men det är alltså att man måste ha den stödet, personliga stödet, och man måste titta på mikrosituationen. Det går inte bara med lagar och förordnare uppifrån, utan det måste jobbas nere på backen. Tack så mycket. Vill du säga någonting om det? Jag är inte säker på vad frågan var, men jag håller med att mikro är extremt viktigt. Och det är i mikron som vi sätter konkurrensfördelarna gentemot andra företag, oavsett om det är liksom på en lokal eller en geografiskt större marknad. Så att, jag älskar mikro. Mm. Du Johan, jag säger tack så väldigt mycket för det. Tack så mycket. Sverige i mitten av 1800-talet. Industrialiseringen sätter fart. Senare än i övriga Europa, men i gengäld i snabbare takt. Urbanisering. Städerna växer och Sverige ställer om från ett jordbrukssamhälle till industrier med tillväxt. Järnmalm, stål och skog i ryggraden, men andra branscher växer. Utöver storstäderna så blir många städer ett nav för sin region. Gävle med kafferosterier, Karlskrona med flotta örlogsvarv och Borås
med textilindustri. Omkring 1900 är Borås Sveriges centrum för textilindustri. Staden blir en av Sveriges mest expansiva och befolkningen ökar till 15 000 invånare. Beklädnads- och postorderföretag står för tillväxten. Under 1960- och 70-talen hårdnar konkurrensen från låglöneländer och gör att beklädnadsföretagen i Borås får det svårt. Många företag har svårt att ställa om och får till slut lägga ner. 1977 lägger Algots ner. Befolkningen minskar från 70 000 invånare 1970 till 59 000 1990. Men industrin går inte under. Borås stad ger företagen en tomt närmare E4. Högskolan i Borås grundas 1977, idag mest känd för textilutbildningen med bland annat forskning på smarta textilier. Det kan vara allt från en fiber som mäter löparsteget till textilier som känner av ljud för att sedan absorbera det. Smarta textilier används nu av många branscher. Borås befolkning ökar och är nu runt 67 000 invånare. Och i en medborgarenkät gjord av SCB 2013 så anser boråsborna att de har större arbetsmöjligheter, högre utbildningsmöjligheter och bättre fritidsmöjligheter än genomsnittet för Sveriges kommuner. Borås har framtidstro. Alltså man blir nästan, när man är i min ålder, nästan lite tårögd när man ser bilderna där från sömmerskarna. För man minns ju det där så underbart härligt. Och jag lite kort, jag måste säga det. Vi har haft ett kommunalråd i Umeå som heter Lennart Tolm. Man skryter inte över honom just nu för han säger rätt mycket korkade saker. Men det är i alla fall roligt. När han tillträdde 94 tänkte vi, då visste förmodligen 90% av er som sitter, av vi som finns i den här lokalen, då visste vi inte vad en hemsida var. Och det är det jag menar, när man tänker på det och när man ser de bilderna och lite tårögd blir, man inser ju rasande fort allting går. Nu ska vi ha några små presentationer av olika näringslivskluster kan man säga. Vi kommer att gröna näringar och industri och vi ska börja med besöksnäringen. Och då ska vi också få träffa några representanter från företagen. Och det är jättekul för mig att kunna säga välkommen till Yngve Bergqvist. För jag tror nämligen att vi kommer att få veta någonting alldeles nytt. Jag tror vi kommer att få veta någonting ganska nytt. Känns det? Varsågod. Minus 11 grader i morse. Kyla är bra. En del säger att det är mörkt hos oss. Vi har ingen sol, men tittar man efter ljus så har vi kamosljus nu, det här polarljuset, och så har vi norrsken. Det är bra. Om man jobbar med turistindustri. Jag bor i 20 mil norr om polcirkeln. Byn heter Jukkasjärvi. Vi är några hundra hushåll. Och skulle vi sprida ut oss i skogarna där så får vi minst en kvadratkilometer var. Nu vet ni vad det är. Den där firman startade jag för länge sedan. Och vi bygger nu, just nu, det 26:e ishotellet. Och när jag drog ner så mötte jag 30 stycken konstnärer i Kiruna som kom till Kiruna från hela världen. De kom för att börja göra sitt jobb. Det här är nämligen en stor, stor konsthall. Jag håller på att jobba med varumärket Ice Hotel ända från början. Och det har varit en stor utmaning, men det har också gett resultat. Vi blev faktiskt utsedd till årets varumärke i Norden förra året. Det är inte så jävla dåligt. Och så tjänar vi pengar under 120-130 dagar. Det är ungefär som en skidanläggning då. Då kommer det mycket gäster. Det är 75% kommer utifrån hela världen. Det är från 80 olika länder i världen. Där de kommer mest ifrån, det är Storbritannien. Från London Heathrow har vi direktflyg 2 gånger i veckan. Och det är ingen lek faktiskt. Det kostar pengar. Och det behöver inte företagarna i Stockholm betala på Arlanda som vad vi måste göra för att satsa på ett direktflyg till Kiruna.
När det har gått några månader ser det ut så här. Då tar vi isbåten och ror över älven, här får säga. Och vi tjänar inte så mycket pengar då. Det kommer ju förstås sommargäster, men inte speciellt mycket. Och det där gillar inte jag. Så vi har en ny idé. Och nu ser ni en idéskiss som jag tänker genomföra snart. Det ska vara klart i höst. Vi kommer att bygga in ett stort ishotell. Det är snö och is. Det är minus 5 grader på rummen. Det fungerar varje natt hela året. Det är iskonst varje rum. Och ett antal rum har dessutom dusch, bastu, toalett. Jag talar inte om hur. Men det funkar. Och för att driva en sån här anläggning, då har man nytta av det där ljuset. Vi har ju rätt gott om sol. Jag bygger en stor solpark. Jag behöver ju ljuset, för den ska ju driva kyla maskinerna. Och solparken blir så pass stor så den driver minst 75 kilowatt. För det är den energimängd som jag måste ha för att driva kylmaskinerna. Den här solelen behöver ju inte fungera längre än till hösten, för då kommer ju kylan igen. Och nu har vi då ett ishotell året runt och tjänar pengar året runt. Och jag blir gladare. Har jag klarat på 5 minuter? Nej, men det var som tusan. Ja. Vi kommer ju dessutom då att när vintern kommer igen bygga på då, så att det här ishotellet blir dubbelt så stort. Men vi behöver ju inte bygga ut lika mycket varje gång. Men däremot så kommer vi ju att ändra interiör. För vi går inte ifrån konsten. Konsten är det som gör att Ice Hotel blir intressant för alla gäster. Och gästerna kommer ju som sagt från hela världen. Det är 25% svenskar också som kommer. Och de bor väl här ikring, tror jag. Så ni är hjärtligt välkomna. Jag tror inte jag har något mer då. Det var ju 5 minuter. Ja. Vi kommer att träffa Yngve i panelsamtalet. Jag kan säga det åt er, vi som är västerbottning, vi vet det. Det krävs att man är norrbottning för att skryta med minusgrader. Tack så mycket. Då ska jag be att få lämna ordet till Mats Orjes som representerar Skistar i Sälen. Varsågod. Tack för det. Jag tänkte prata lite grann om Skistar och hur vi ser på destinationsutveckling genom att använda tre områden, eller beröra tre områden som är helt centrala i vår verksamhet. Och det här var inte min presentation, tror jag. Men... Okej. Som ni ser, Skistar, vi driver verksamhet i glesbygd. Vi ser oerhört positivt på framtiden. Vi har de 5 mest utvecklingsbara och de största skiddestinationerna i Skandinavien. Vi har ungefär 40% marknadsandel av den skidåkning som levereras i Skandinavien. Och den första frågan som jag tycker är viktig på en destination, det är ju samordning. Betydelsen av att verkligen jobba ihop alla näringsidkare. Och det bästa exemplet som jag ofta lyfter fram, det är faktiskt Åre. Som på ett otroligt sätt har lyckats med en gemensam vision få med hela näringslivet. Jag vet inte, ni kommer kanske ihåg VM 2007. Som var en exempellös framgång. Jag tror att det investerades från 2002 till 2007 när vi genomförde VM. Ungefär 3 miljarder i Åre. Och i Åre bor 1500 personer. Så det är otroligt mycket som sker i och kring just evenemang där. Ett annat område som är helt centralt när det gäller Skistar, det är distribution. Vi valde tidigt att bygga upp en egen distributionskanal. Idag har 95% av all försäljning går via skistar.com. Vi har mellan 10 och 11 miljoner besökare per år på skistar.com. Så det har blivit en enorm framgång det här. Det sista området som jag tror är det mest viktiga och mest centrala, vi har berört det idag också, det är ju frågan om tillgänglighet. Ska vi ha möjlighet att attrahera gäster från andra områden än Sverige, Norge, Danmark, där vi är väldigt stora idag, då krävs det att vi verkligen skapar bättre förutsättningar att ta sig till och ifrån. Det här projektet, Scandinavian Mountains, är ett projekt på ungefär 1,2 miljarder kronor
som inkluderar då en landningsbana på ungefär 1800 meter och ett shoppingcentra på knappt 30 000 kvadrat. Om vi lyckas etablera den här flygplatsen som kommer att ligga mellan Sveriges största och Norges största skidestination, då tror vi att vi har skapat förutsättningar för tillväxt i väldigt många år framöver. Men tillgänglighetsaspekten, den är helt central om man ska kunna utveckla besöksnäring. Jag tror Maud Olofsson var den första personen som lyfte fram besöksnäring som en framtida basnäring. Och jag tror verkligen att det kommer att bli det i vårt land under förutsättning att vi kan skapa tillgänglighet. Jag börjar också prata lite grann om Åre och det här med stora evenemang. Vi hade ju VM som jag sa 2007. Vi hade ungefär 500 miljoner tv-tittare. Och de investeringarna som genomfördes där, det gjorde ju att vi fick verkligen blodad tand. Och nu kommer vi köra VM igen 2019, alpina VM. Och när vi gjorde kalkylerna 2014, då räknade vi med att ungefär knappt 1 miljard borde kunna investeras i Åre igen. När vi nu summerar vad som är på gång i Åre och tittar vad vi tror, så kommer vi att passera de 3 miljarder som vi fick, eller investeringar mellan 2002 och 2007. Så det är en enorm utveckling i och kring de här små glesbygdsdestinationerna om man får rätta evenemang och får rätta förutsättningar. Så om jag skulle sammanfatta då den korta delen, så är det alltså samordning oerhört viktig på en destination. Tror vi är helt centralt. Distributionskraft. Turism är oftast kännetecknas av småskalighet, väldigt fragmenterad verksamhet. Men distribution är helt centralt. Att försöka bli lite mer storskalig än vad man kanske ofta är inom besöksnäring. Och det tredje, som jag hoppas att vi får mycket hjälp kring, det är tillgänglighetsaspekten eller infrastruktur. Helt centralt. Ja. Varsågod. Kom upp, varsågod. Ni, alltså, Yngve, Maud och Cecilia, nu tar jag bara förnamnen för att säga rätt. Varsågoda. Vi kläms lite här runt borden. Det går kan bra. Du bara inte, alltså om du ska starta en ny flyglinje, den här Skistar. Ja. Om du ska starta en helt Scandinavian Mountains, hur ska det gå till? Vem betalar? Vem ska det finnas året runt? Var kommer flygplatsen att ligga? Det är en jätteinvestering. Bara berätta, hur vore detta möjligt? För det första är det ingen flyglinje, utan det är precis som du sa, en etablering av en flygplats. Det kommer att bli krävas både privatfinansiering. Vi fick ett beslut i den förra regeringen på ett statligt stöd på ungefär 250 miljoner. Och vi kommer att behöva kanske gå till Anders Sundström och låna upp någon krona också. Men det kommer att bli ett delägande från all näring i både Sälen och Trysil. Och jag tror på fullaste allvar att det här är det bästa exemplet och det bästa testen på vad Sverige kan erbjuda i framtiden inom besöksnäring och tillväxt inom besöksnäring. Men man noterar att både du och du, jag tror inte ni är samordnade direkt, ni tog just upp det här med hur man tar sig till platsen så att säga, som den stora grejen. Och du antyder att du får betala rätt mycket för det själv. Så att... Absolut. Mm. För att få till en flyglinje som går mellan London och Heathrow till Kiruna, då satsar vi ungefär 500 000 varje år bara i marknadsföring ihop med agenten. Mm. Men vi har ju fulla plan, så vi får ju igen pengarna. Mm. Men det är att det känns inte riktigt. Nej, alltså, det här är en sån där sportfrågor. Vad tycker du om det? Hur känns det? Jag vet, jag skulle ju förstås gilla att det fanns andra som var med och betalade. Det är ju inte bara jag som ska göra det. Mm. Okej. Okay. Innan du kom in, Maud, för du ska få kommentera det. Men varsågod. Jo, jag ville bara påpeka det här om flygplatser och tillgänglighet. Mm. Mm. Det är oerhört viktigt. Och därför när du och Anders sitter här, vi från landet tycker att Bromma är väldigt viktig för oss. Och vi behöver ju inte bygga bara nya, utan vi kan faktiskt ha kvar de vi har kvar. Vi tycker inte att det är en Stockholmsfråga. Ska vi pressa på ett löfte, tänkte du? Absolut. Ja, vi tar, gärna. Ja, vi tar det sen i pausen. Mm. Men lite grann när du säger Bromma. Alltså Bromma är ju viktig. Jag vet ju att Gotland till exempel. Hur viktigt, kan du precisera ungefär? Dum fråga, men alltså, hur viktigt är det? Säg lite mer om det där. Jo, men 90% av oss åker till Bromma därför att det är väldigt enkelt och snabbt. Jag flyger till Stockholm 3 gånger i veckan. Mm. Jag väljer alltid Bromma om jag har möjlighet att göra det. Det går snabbt och enkelt, och så gör de flesta gotlänningar. Mm. Maud, jag tänkte säga till dig så här, kommentera lite vad du har hört där, bara så där. Du fick lite beröm till och med. Ja, till och med det. Ja. Ja, men jag tror att det är väldigt viktigt vilket mindset vi har.
om besöksnäringen är en basnäring eller inte. Och det var det som, när jag sa det här första gången så var det väldigt många som reagerade negativt på det. Man kan väl inte ta ifrån de här andra och vara basnäring. Och min mening var ju inte att ta ifrån någon utan att lägga till. Och om man har ungefär 160-165 000 anställda och man har ett exportnetto på nästan 100 miljarder, då kan man väl få kalla sig för basnäring. Mm-hmm. Och man förstår att det här är en basnäring, då måste man också konstruera politiska förslag på ett sätt som gör att den basnäringen kan växa. Precis som man gör med alla andra basnäringar. Där sänker man energiskatten. Men det gör man inte för besöksnäringen. Utan det gör man för tillverkningsindustrin. Men varför tror du det är så där då? Därför att vi är så storföretagsinriktade och så lever vi i det gamla industrisamhället fortfarande. Vi har inte insett att vi måste gå från det här storföretags-Sverige till entreprenörs-Sverige. Mm. Och innan vi förstår den växlingen så kommer vi att fortsätta och säga som du säger. Vi kommer att kolla makroekonomin och alla förslag har bara makrotänk. Medan vi behöver mikrotänk. Hur får vi flera som Yngve Bergqvist att satsa? Hur får vi dem att vilja ta riskerna? Hur får vi dem att samarbeta med Skistar? Alltså, det är ju det mikroförståelsen vi måste få. Mm. För då kan ju vi göra rätt åtgärder för att få fler att vilja starta och växa. Får jag säga, ursäkta mig lite grann, men Maud Olofsson, alltså boss för turismen och politiker. Och nu måste jag läsa. Cecilia Schelin Seidegård, ja, som är landshövding på Gotland, så vi vet vilka vi pratar med. Säg någonting om det Maud sa. Vad tyckte du om det där? Jo, nej, men jag tycker det är helt rätt att besöksnäringen är en basnäring. Och jag tror också att det sitter kvar i väggarna det här med att det är tung verkstadsindustri som är riktig industri. Men det måste vi tänka om. Vi lever i en annan värld idag. Bara det här att vi lever i ett tjänstesamhälle. Mm. Men du, om man skulle tänka sig att man har ett antal hinder, ett antal trösklar för besöksnäringen. Vad är de viktigaste trösklarna att ta bort? Ja, alltså, dels så behöver vi modiga politiker som stöttar entreprenörerna. Vi måste ha modiga... Men för att fråga, är det så himla modigt att stötta en framgångsrik bransch? Det kan man tycka, men du vet, politiker de ska bli omvalda. Så om man misslyckas så är man rädd för att inte bli omvald. Mm. Det är hela tiden det man tänker på. Vi behöver modiga banker som vågar satsa på galna idéer som ingen hade trott skulle fungera. Och vi behöver duktiga entreprenörer som vi helt enkelt stöttar. Mm. Men det är ju också så här, i praktiken när de här ska göra saker så är ju, tittar vi på besökare till Sverige eller besökare överhuvudtaget, det första de frågar efter, har jag uppkoppling? Ja, men det är ju bara att titta på landsbygden och se hur det ser ut. Ja. Jag har själv, nu är jag 60 år och för första gången upplever att jag inte ens har telefon hemma. Alltså, de har tagit bort fasta linan. De har tagit fasta linan och jag har ingen mobiltäckning. Nej. Det är första gången i mitt liv som inte jag kan ringa hem. Mm. Och bredband ska vi... Rolf får lite lugn och ro hemma ibland, kan jag säga. Men jag menar, det är de här hindren, om man pratar generella åtgärder så är det de här hindren som gör att de här får lägga ut mycket mer pengar för att det här ska fungera. Mm. Och jag håller också med det här med järnvägar och vägar. Alltså, många besökare som kommer till Sverige, det har ju Visit Sweden visat, de vill åka ut på landsbygden. Mycket mer än vad jag trodde när jag såg siffrorna. Mm. Det ligger på topp 3 att åka ut på landsbygden. Ja, men hur då? Ja, men du märker ju samtidigt att turismen, alltså Stockholm är ju oerhört central och är störst vad gäller turismen då, vilket väl i och för sig inte är så konstigt. Nej, men det är ju inte konstigt, men om man tittar på vad attraheras man av, så har vi ju trott att det bara var, eller bara ska jag inte säga, men mycket var det storstaden. Men det visar sig att på tredje plats så finns det, jag vill se landsbygden. Hörrni, vi har inte ens en produkt som heter landsbygdsturism. Mm. I Italien har man agroturismo. I Österrike satsar man på landsbygdsturism. I Sverige så har vi ju varit väldigt fokuserade på att först ska vi locka dem till Stockholm och sen kan vi möjligen få ut dem i övriga landet. Men det är inte Visita som ska fixa det där? Vi har en del i det här och vi finns ju över hela Sverige. Men jag tror att det du visar på, det du också visar på, det är att det är några lite större företag som måste ta ledningen för att bygga destinationer. För det klarar inte de här små. Och det vi gör är ju att försöka hjälpa dem att komma ihop. Mm. Men det är klart att Skistar har varit helt avgörande för den destination, eller de destinationer som ni är på. Varsågod. Men sen tror jag också att man underskattar vår internationella konkurrenskraft. Mm.
Alltså det är många som säger till mig ända sedan jag började på Skistar för 13 år sedan att hur tror ni att ni ska kunna konkurrera med Alperna? Mm. Men alltså de som är avancerade skidåkningar, de är kanske 5-6% av den totala marknaden. Mm. Och siffran som åker till Alperna har varit konstant ända, så länge jag kan minnas, ligger på ungefär 10%. Mm. Och det här är Sveriges största och respektive Norges största skiddestination. I år, efter 2 års satsning på Storbritannien har vi 15 000 britter som kommit till Trysil. Mm. Jo. Jag menar, den här flygplatsen kommer att förändra fullständigt förutsättningarna. Mm. Mm. Nu pratar vi mycket skidor här. Ja, jag tycker att det är mycket snö och kyla. Men, ja, men vi ska... jag konkurrerar gärna med beacher och annat. Ja, lite rakare och grejer. Ja, men du ska, jag ska bara ställa en fråga, för jag undrar så här ändå, Maud. Att det är ju ändå stor uppmärksamhet på det och på ishotellet. Men sen har du ju undernivån, typ Hemavan och vad det nu är, och, som har ännu svårare att göra sig hörd. Ja, men jag pratar med både med Hemavan och Borgafjäll uppe i Västerbotten i helgen och så. Det växer så det knakar. Vi hinner nästan inte med. Men det vi behöver, det är kommunikationer över till Norge från Borgafjäll till exempel. Alltså alla återkommer till det här. Hur ska de här besökarna komma till oss? Mm. Och jag tror att vi har en produkt som är bra. Jag tycker att Visit Sweden har lyfts och blir ju bättre och bättre i att marknadsföra oss. Besöksnäringen fattar mycket bättre idag vad man behöver göra själva. Det är inte bara ropa på andra, utan man är aktiv själva. Så det är en mycket mer mogen bransch. Mm. Men förutsättningarna och det här att vi delar på det vi ska göra. Politikerna måste göra sitt. Och då är det kommunikationer AO. Mm. Men näringen måste göra vårt. Vi måste bli professionella. Vi måste locka till oss bästa kompetens. Och vi måste utveckla destinationer. Så att nu tänker jag att vi ska ta lite bad ett tag. Säg någonting om Gotland. Jag ska inte säga någonting om bad. Utan jag tänkte bara säga att jag tycker det skiljer sig också. Alltså, vi kan inte döma allting efter Norrland. På Gotland så var det så att man satsade väldigt tidigt politiken och staten på att gå in och bygga nät. Vi är nättätast i hela Sverige. Vi är ledande. Och det är ju avgörande både för att bygga boende men också för att bygga en destination. Sen så tycker jag att vi pratar om landsbygdsturism. Absolut gör vi det på Gotland. Jag vet inte vad ni gör i Norrland, men på Gotland pratar vi om det. Men vad menar du med landsbygdsturism? Det kan vara allt från att stå och fiska i Vienå till att bo ute i en bondestuga. Just det. Vara ute i naturen. Mm. Alltså vi ska röra oss mer, så det är väldigt viktigt. Mm. Sen är det här med samverkan som vi också har pratat om. Vi har en jättebra samverkan med Åre. Mm. Vi har nämligen olika perioder när vi olika säsonger. Så personal från Åre kommer till Gotland och jobbar på sommaren och vice versa. Det är jättebra kan jag säga. Utmärkt samarbete. Mm, varsågod. Jag vill bara säga det. Landsbygdsturism i all ära. Men alltså, vi måste bli bättre i den här branschen och prata om kommersiell turism. För det är det enda som kan skapa investeringar och tillväxt. Mm. Var så glad när du sa att du tjänar pengar. Det är bra. Precis så måste man tänka. Ja, fortsätt. Och, vi har en målsättning hela tiden på omsättningen per gästdygn. Och vi brukar snitta under vintern på 4 500 kronor per gästdygn. Det omsätter vi ut av gästen på plats i Jukkasjärvi. Ganska mycket pengar. Mm. Det är det inte. Är det inte? Nej, jag skulle gärna önska att det var mer. Ja, det tror jag. Men det går ju inte att gå ut och marknadsföra sig som kommersiell. Det handlar ju om att du har möjligheten att sälja allt från boende till mat och aktiviteter och in i shoppar och så vidare. Och sen tycker jag det här ordet som vi har, vi kallar det här för någon slags besöksnäring. Borde vi inte kalla det för en industri? Det är ju vad det är. Besöksindustri? En turistindustri. Just det. Det är ju det du har. Det är ju riktig industri. En sak som jag skulle bara fråga, det här är väl spår från mitt eget tid, så att säga. Tycker ni att det är svårt att få uppmärksamhet på vad ni håller på med? För förstår ni, att det snackas lite om, att det syns lite i medierna. Och det här är en liten noja jag har, att nej, jag har inga problem. Du har inga, nej, det förstår jag. Du har ditt is och du har ju vodkan dessutom. Jag körde ut det här som pressrelease förra veckan ut i världen. Och vi ligger ungefär på cirka 100 media, inklusive sociala medier, som skriver om det här varje dag. Och det är allt från finanstidningar till energimedia.
runt om i världen. Och turistmedia förstås också. Men det är ju lite unikt att ni har ett sånt enormt genomslag. Ja, men det är, om du ska skapa en resanledning så måste du jobba så. Ja, precis. Jag skulle säga så här att jag tror det är rätt få som vet att det är 97 miljarder i exportnetto från besöksnäringen. Mm. Ja, det är det. Så att vi har ju ett jobb att göra, menar jag, att visa på hur viktig den här branschen är. Mm. Och det måste vi göra gemensamt som bransch. Mm. Sen tycker jag så här att vi behöver också de här stjärnorna, för annars får man ingen mängd underifrån. Man måste ha stjärnor som lyser och som märker de här globala... Menar, de här menar du? Ja, till exempel. Det är jätteviktigt i alla branscher att det finns det. Mm. Men blir vi bara mer medvetna om betydelsen så kommer också se annorlunda ut. Mm. Jag tänkte bara lite förståndigt här på slutet. Mm. Vi går en liten runda. Vad är så att säga det största behovet? Vad är ert främsta? Vad står högst på önskelistan om man får uttrycka sig lite julaktigt? Jag tror vi börjar med Gotland. Ja, nej, men det är nog pengar. Ibland kan jag ju gå här i Stockholm och känna liksom att allting är stort och här finns alla pengar och man ser de stora investeringarna här. Och det saknar ju vi i en liten ort. Så det kan jag tänka mig att det vi skulle behöva mer. Mer och mer stora företag. Alltså jag är ju uppvuxen i storföretagare och det finns en annan kraft i ett stort företag än vad det finns i alla enmansföretag vi har. Det är en ganska skör verksamhet. Så jag skulle nog vilja säga lite större företag och lite mer pengar. Ja, med risk för att upprepa mig igen då, så är det ju så att vi klarar av det mesta på destinationen. Vi klarar både av att produktutveckla och vi klarar av att finansiera mycket av den produktutvecklingen också. Men för att vi ska kunna växa på riktigt så måste vi ha hjälp med den här tillgänglighetsfrågan. Och ditt exempel är, jag vet inte hur många svenska bolag eller branscher som engagerar sig så mycket som vi med att försöka bygga en egen flygplats och du som köper egen flygkapacitet när det gäller att ta sina produkter till marknaden så att säga. Det är... Varsågod. Ja, jag har bara ett bekymmer och det är detaljplan. Den går alldeles för långsamt. Jag vill börja bygga nu. Ja, och du så får, är det. Ja, så är det. Var enkelt. Ja, bra. Och sen må till sist. Och när du svarar nu till sist vill du också du ska förklara. Varför heter ni Visita skulle vi vilja veta. Därför att man gick samman hotell och restaurang och så gick man samman många branscher. Så nu har vi ju numera skidanläggningar, vi har campingplatser, vi har hotell, vi har restauranger. Vi är mycket bredare branschorganisation idag. Och till sist, vad är det viktigaste ser du för att man ska få ännu bättre sprut? Ja, om jag ska komplettera pengar, kommunikationer och mindre krångel så skulle jag säga lägre kostnader för att anställa. Mm. Det här är en tjänstesektor och det är många små företag och ska vi kunna växa med antalet anställda så att vi kan ha en bra service för de som kommer till våra besöksmål, då måste också skattekostnaden för att anställa ligga lägre. Mm. Och vi går in i en avtalsrörelse nu där vi behöver diskutera ingångslöner och annat. Så att den här branschen verkligen kan anställa mer människor och göra det runt om i hela Sverige. Du noterar förstås att Eva Lindström har inte med det riktigt. Nej, men jag är inte fastlåst i att det måste vara exakt som det var. Min principiella hållning är att det är för dyrt att anställa. Det är för höga skatter på att anställa i Sverige idag. Och det har vi i en tid när tjänstesektorn behöver växa. Det är väldigt konstigt. Så det är därför som, och hittar man andra lösningar för att sänka kostnaden, fine with me. Men det måste göras. Okej, tack så mycket. Tack så hemskt mycket. Och då byter vi spår, som man brukar säga. Nu ska vi gå över till någonting som vi kallar för livsmedel och gröna näringar. Och först där så ska vi lyssna på Lars Appelqvist som är vd för Löbers i Karlstad. Varsågod. Där. Så, tack så mycket. Kändes lite pinsamt att få hjälpa dig. Kaffe håller vi på med. Det har vi alltid gjort. Det är det som är vår stora passion. Vi har gjort det sedan 1906 och omsätter idag 1,7 miljarder ungefär på den här produkten. Men det har hänt ganska mycket på kaffe de sista åren. Det är mycket mer än bara en produkt. Det är också väldigt mycket tjänst som vi levererar i det här. Framförallt mot den sektorn som växer väldigt mycket och det är food service som har blivit en väldigt viktig del för oss. Vi har hållit på med det här sedan 1906 och idag så är det
tredje och fjärde generationen som driver bolaget. Jag har precis gjort en generationsväxling, så min chef är då Katrin Löberg, den fjärde generationen. Och vi är i Karlstad. Och i min värld så är vi en tillräckligt stor stad, tycker jag. Det fungerar alldeles utmärkt att driva bolag i Karlstad, det gör det. Och det här gänget som äger Löbergs, de har en vision om att när de lämnar över till den femte generationen, och det är runt 2050, så ska vi vara tre gånger så stora. Och då kan ni inse utmaningen som vd att bryta ner det där i någon typ av årsmål. Vi har ungefär 35 år på oss och jag inser att jag kommer inte vara med 2050. Men jag är ganska stolt över att få vara med och bidra en bit på vägen. För det finns mycket värden som talar för att vi kommer klara det. Präglas av mycket långsiktighet, en stark entreprenörsanda. Vi pratar hela tiden om tillväxt. Ansvarstagandet är jätteviktigt. Och vi har också sett att vi kan göra en affär av det. Vi säljer väldigt mycket på vårt ansvarstagande, hela vår värdekedja. Så det är viktigt. Så här ser det ut idag. När vi var för en 20-25 år sedan så var det bara Karlstad som gällde. Och när jag blev vd 2008 så fanns vi i några länder till. Men på de här 7-8 åren så har vi vuxit ut och finns nu även i Finland och i England. Vi omsätter 30% utanför Sverige. Och det är jätteviktigt för oss. För det har varit vårat sätt att egentligen behålla konkurrenskraften. För våra största kunder är svensk dagligvaruhandel. Sitter en viktig kund här, ser jag framför mig. Och det är våra viktigaste kunder idag. Men det är ju faktiskt så att det är ganska tufft. Och det finns inte särskilt mycket tillväxt på kaffemarknaden i Sverige. Så för att kunna växa vidare så sa man väldigt tidigt från familjens sida och ägarnas sida att nu måste vi ut på den internationella marknaden. Och vi har alltid mött internationell konkurrens. Vi slåss med bolag som Mondelez, Nestlé, den typen av bolag. Så vi är vana vid den konkurrensen. Och det har varit en väldigt viktig faktor för oss. För det har hållit oss på tå. Och det gör att vi trots allt är så mycket mindre än vad Nestlé är, till exempel. Så slår vi dem på fingrarna faktiskt på ganska många ställen på den här kartan. Vilket är väldigt trevligt. 7 varumärken idag. Vi har insett att det gäller att anpassa sig till de lokala marknaderna. Ni vet hur kaffe funkar. Man har väldigt mycket lokala preferenser. I norr dricker man mycket kokkaffe fortfarande. Man dricker på ett helt annat sätt i England. Och det är vår växande marknad nu. Och ett stort intresse. Och ett stort intresse för svenska produkter. Man tycker Sverige är jättehäftigt. Det är kvalitet. Det är IKEA. Det är Hennes & Mauritz. Och det är ABBA och allt sånt där. Och vi säljer faktiskt bra på det. Vi möter en stor respekt. Och det är också vår kultur är viktig där borta. För att man kan lita på oss. Vi levererar det vi säger. Och det är inte helt vanligt på den marknaden, kan jag säga, i London. Och det som är intressant med London för vår del är att det är betydligt fler människor som bor där än i hela Sverige. Så den marknaden är oändlig för oss. Så vi har vuxit genom att exportera och växa organiskt. Men vi har också förvärvat i de här marknaderna. Så vi har produktion på 3 ställen idag, trots att Karlstad är den stora delen. Men vi växer också med våra kunder. Så det är tredje benet. Så idag kan man faktiskt dricka vårt kaffe på bensinstationer och trafikbutiker i Kanada. Som heter... kommer heta Circle K framöver, eller som är Statoil. Det är ett väldigt bra sätt för oss att växa. Och vi har gjort det med Scandic, vi har gjort det med Choice, vi gör det med Sodexo som är en stor contract cateringbolag. Så det är det tredje sättet som vi har valt i vår tillväxtstrategi. Och anledningen till att vi har lyckats med det här, det är rätt övertygad om att det är den här hela tiden drivkraften från ägarna och familjen som sitter i kultur om att vilja växa hela tiden. Och vill man det och sätter man det i kulturen så då går det. Men det här är viktigt. Ska vi kunna fortsätta att verka och vara i Karlstad, vilket vi vill vara. För det är där vi kommer ifrån och det är där vi vill vara. Så finns det några saker som är oerhört viktiga. Vi håller på att investera nu drygt 120 miljoner i ett nytt höglager. En stor investering för att vara i Karlstad. Där har varit en stor hjälp tillsammans med Karlstad kommun, men jag kan också instämma i att de processerna för att komma fram till att få tillstånd och börja bygga är fantastiskt långa. Det skulle aldrig funka om vi hade sådana processer internt. Kommunikationen är helt avgörande. Jag missar minglet ikväll här för 19.06 kommer mitt tåg. Det är sista chansen att komma till Karlstad. Så jag får slå någon typ av personligt rekord här så småningom. Jag ska springa dit.
Det är helt avgörande för oss att det funkar, och det funkar så där kan jag säga. Jag vet ju att tåget förhoppningsvis går 19.06, men jag är ganska osäker på när det kommer fram ikväll. Det kan jag aldrig veta faktiskt. Och flyget funkar också så där. Och där går kommunen in och näringslivet in och faktiskt hjälper till för att få flygplatsen att funka. Och sen är det oerhört viktigt att vi har kollegor i Karlstad som också anställer människor, utvecklar människor, att det finns en skola och högskola så att vi kan rekrytera med rätt människor och rätt kompetens. Tack. Ja, det hörs. Vad bra. Det är ganska spännande det här, för vi pratar om mikro och makro. Och har vi nu pratat mikro eller makro, så kan jag berätta att nu pratar vi mikro. Väldigt mycket mikro. Ska vi se. Det här, det är vårt företag. Det är Grintorps gård i Åkersberga i södra Roslagen. Den här loggan ritade jag före den digitala tiden 1991 för hand, och det var då som vårt bolag, det är jag och min man som driver det här, vi är två stycken. Jag har en anställd. Och det kan jag säga, för det har vi andra varit inne på, att ska man anställa en person i ett väldigt litet företag, då är det ett högriskprojekt. Det är en förutsättning att man hittar precis den personen man söker. Att den förhoppningsvis inte kommer att bli sjuk, inte kommer att få barn eller något annat oförutsett. Och dessutom så krävs det att den personen som vi har, en kille, han heter Niklas som är anställd, att han är liksom den optimala, och då måste han dessutom ha bra betalt. Och det här kan jag säga, den här Niklas är vi bara så glada att vi har hittat. Annars är det så här att den här bilden är nästan bättre än vad jag trodde när jag ritade den här en gång på stenåldern. Och det beror på att det här är precis det vi är. Ska vi se om jag får den här att funka. Hästen, det är jag. Traktorn, det är min man. Och sen har vi företaget. Och vad som sen har tillkommit, så är det hemsidan. That's all there is. Vad det här handlar om egentligen, det är det att jag och min man... Alltså han har ju drivit det här företaget kan man säga sedan slutet på 1800-talet, för det är på hans släktgård vi driver det här. Och jag hamnade i det här i mitten på 80-talet när jag träffade honom, och så slog vi våra kloka huvuden ihop och så bildade vi ett gemensamt företag. Vi är har ungefär lika mycket gemensam kompetens, höll jag på att säga, som hästen har gemensamt med traktorn. Vi är helt olika pusselbitar, men vi har exakt samma värderingar, samma målsättningar och samma sätt att se på tillvaron. Så att vi kompletterar varandra väldigt, och så har vi ju Niklas som sagt. Och över allt detta så svävar vårt företag. Hemsidan. Jag kan säga hemsidan och Facebook-sidan och det personliga mötet och nöjda kunder. Där har ni vår marknadsföring. Vårt marknadsföringskonto, det är liksom noll, den budgeten. Profilkläderna kanske man kan räkna in där. Men det är precis den marknadsföring vi har, och det täcker mer än väl. Därför att en nöjd kund, det är den bästa reklamen, det har många sagt innan. Men så länge vi håller alla våra kunder nöjda, och om det är så att det händer något någon gång, att man hanterar det omedelbart och att man gör det på ett personligt sätt, då kommer det här att fortsätta att fungera. Ja, hur ser det här företaget ut? Vi såg ju nu Löfbergs fantastiska anläggning som då skulle byggas för x antal miljoner. Här ser det ut hemma hos oss. Det här är Grintorps gård, ett gammalt soldattorp som sagt i södra Roslagen. Och grejen är att då kan man fundera så här, hur ska man nu få det här företaget att växa? Och då kan vi konstatera Åkersberga, det är ju inte precis liksom det stora jordbruksområdet, för det är ett jordbruk vi bedriver. Vi är omgivna av det mesta. Vi har ont om mark, vi har trångt, och det som är runt omkring oss, de har inte fullt, kan jag säga, förståelse för att åkrar, ängar och betande djur, att det är vårt företag. Utan de tror att allting som är grönt är gräsmattor. Och att är det att, jo, och sen att ängat är en naturtyp som är given. Och då säger man att man måste liksom hålla ner det, ungefär som man klipper gräsmattan. Man måste ha något som betar. Men de menar på fullast allvar, de människor jag träffar, att nej, nej, det bara är. Och där kan man spela fotboll. Vilket är lite bekymmer kan man säga. Vi har alltså svårt att växa. Vi har väldigt mycket folk som är inne på det som är vårt i tron att det är deras.
Och då skulle man kunna säga att det är omöjligt att bedriva en lantbruksverksamhet på det här sättet. Och det vi har i alla fall konstaterat att vi kan inte öka i vare sig volym eller i storlek. Då finns det bara en väg att gå, och det är att öka i värde. Och då brukar jag säga så här, det här är lite grann som att man har i kylen vissa basvaror. Och med de här basvarorna, jag är helt övertygad om att alla i sitt kylskåp har det där som man alltid har hemma. Och med det kan man göra väldigt, väldigt mycket om man bara anstränger sig lite grann. Så att en bild på vårt företag ser ut så här. Och då tittar folk på oss och på det vad vi gör, och så säger de, det är ju väldigt spretigt det här. Ni har hästverksamhet och ni har maskinentreprenad och ni har får och ni har kor och ni har ved och ni har skog och ni har växtodling och ni har vallproduktion. Hur många är ni på det här företaget egentligen? Ja, det är ju jag och min man och Niklas då. Och så säger de, men hur hinner ni med? Man måste ju liksom centrera och hålla sig till basen och allt det här. Och det gör vi faktiskt, därför att det vi har, det använder vi i allt det här. Och jag kan tänka lite grann, vi pratar om det att man måste vara ett stort företag för att liksom vara stark. Men grejen är, ibland så kanske vi behöver flera sådana här små företag som är inte alltid specialiserade på en sak och stor volym och så. Utan ibland så kanske man kan ha fler mångfacetterade företag. För det handlar ju någonstans om att... Oj, vad stressad jag blev. Ja. Ja, jag känner paniken. Det är bra att du blev det. Det börjar vara dags nämligen. Ja, precis. Men vad som är viktigt för oss är, oavsett vilken näringsgren som vi bedriver, så är det det att vi har inga mellanhänder. Vi har direkt kundkontakt och det är en trygghet för den konsumenten som vi har. Och vi säger det, det är tre ledord. Det är omsorg, natur, miljö, djur. Och det handlar om att tjäna pengar. För utan det så går vi, det funkar inte. Och sen är det det tredje som vi absolut inte får glömma, och det är att ha roligt. Och sen gäller det att följa sina planer, ha koll på kostnader, ha en plan som man kollar att, det, att vi följer, vilket vi inte gör, men vi kan förklara. Och sen får man ha framtiden klar för sig, för vi bygger flexibelt för framtiden. Mm. Tack så mycket. Tack så hemskt mycket. Du, vänta, kom. Och så då, ni vet vilka som ska komma. Det är så Lars Appelqvist, det är Anders och det är Gunilla Norle. Varsågoda. Han skulle till tåget. Jag tror att du ställde på den sidan. Hörrni, varför gick du med på att vara häst och inte traktor? Därför att, alltså, jag ska bekänna en sak. Jag är ganska värdelös på att köra traktor. Men däremot är jag utbildad på häst. Ja, då, och det är en näring i sig, vilket många inte tror. Ja, för det är nämligen så roligt, så det kan väl aldrig vara en näring. Mm. Ja, det tror jag. Ja, just det. Jo, jag tänkte så här. Man har ju en bild av att det går ganska dåligt för svenskt jordbruk. Det är den bild jag tycks ha fått. Vad säger du om det? Är det en sann bild? Eller, ja, vi kan börja där. Nej. Bra, fortsätt då. Nu är ju det här väldigt mångfacetterat, men jag ska ge tre bilder av det. Mm. Den här siffran är ganska intressant. Volymmässigt har det aldrig producerats så mycket livsmedel i Sverige som 2014. Aldrig någonsin. Och då gör men, och då, för, ursäkta, ja. jag är lite misstänkt när det gäller livsmedel. Produceras, det innebär att det från jorden till magen. Volymmässigt, precis. Då får du fortsätta. Och det gör vi på 2,5 miljoner hektar åkermark. När vi hade som mest på 30-talet så var det 4 miljoner hektar. Mm. Alltså det är en bild av produktivitetsutveckling som är enorm. I min hemby, hemsocken, fanns det 14 mjölkgårdar för 20 år sedan. Idag är det 3 kvar. Och de producerar mer mjölk än man någonsin har gjort. Mm. Och så ser det ut på svensk lantbruk. Det är ju också en bild av lantbruksföretagens förändring. Mm. Den andra bilden som jag tycker är viktig att med när vi pratar om landsbygdsutveckling, som jag tycker är fantastiskt positiv, det är ju alltså att just nu investeras ungefär 20 miljarder i svensk skogsindustri förädling. Mm. I södra Sverige och i Mellannorrland. En otroligt viktig signal för förädling av virke. Och den tredje, och det är Tittis område. Det finns fler gårdsbutiker än ICA-butiker i Sverige. Och de växer med tvåsiffriga tal varje år just nu. Det intressanta är ju att, eller det som det är lite grann under radarn för alla, men alltså om man pratar om mikroekonomi, så är det här med en riktning så här, en bild av landsbygdsföretagandet och en förädling och en turistindustri som håller på att utvecklas. Verkligheten är ju att ofta är det då kvinnor som driver de här företagarna.
Och det är inte någonting som har legat inom radarn för många, varken organisationer eller myndigheter. Men du, jag tänkte så här, det är ju väldigt kul att du ger en sån positiv bild, det måste jag säga, för det är lite motbild mot den, vad jag har. Men om man säger att jordbruket, om vi stannar där, ska växa ännu mer, alltså det ska braka iväg helt enkelt. Vad är det som behövs då? Vad är de grundläggande stommarna som behövs för att det ska gå riktigt vansinnigt bra för svensk jordbruk? Jag tror att man måste se det som företag. Alltså lantbrukarna själva, och det är faktiskt, där har det hänt mycket på sista tiden. Mm. Men även omgivningen. Jag får ju ofta frågor när jag träffar liksom andra urbana människor. Och som säger, trevligt att träffas och så, vad gör du? Ja, jo, jag och min man, vi driver ett lantbruksföretag, ja. Så vi är bönder. Nej, vad trevligt! Men vad gör ni egentligen? Vad jobbar du med? Mm. Och den attityden, då är det ju liksom lite svårt att få snurr på grejer. Men jag skulle säga, så hur fan kan ni vara bönder som aldrig får vara ledig? Det tänker jag mer. Vi har 5 veckors semester varje år. Det är en fråga om planering. Det är en fråga om planering, ja. Mm. Men för vad du säger från Tillväxtverket, alltså, vad har du för drömmar, vad har du för visioner för att få fart på den gröna näringen? Ja. Anders brukar påminna mig om att LRF är Sveriges största företagarorganisation. Och det är precis det här som ni säger också. Att bönder är företag. Och många av de här företagen är framgångsrika. Man anställer personer här och också personer med olika bakgrund. Man behöver inte ha en högskoleexamen för att kunna arbeta. Så det är en viktig näring på det sättet. Samtidigt så är det en näring där det är många företagare som är väldigt moderna. Man jobbar mycket med digitalisering. Mm. Sen så skulle jag säga också att i jordbruks- och livsmedelssektorn så finns det stor potential, eftersom, precis som ni också varit inne på, den här efterfrågan på kvalitet och medvetenheten och insikten kring vad man äter och vad det gör med våra kroppar, det är ju en angelägenhet för hela världens medelklass. Så det finns ju en stor efterfrågan, en stor potential i den här näringen. Men skulle just den här, till exempel vi tar klimatfrågan, då får vi lära oss nu att man ska vara lite försiktig med köttkonsumtion och sånt där. Kan det vara en fördel, tror du, för svensk jordbruk? Förstår du vad jag menar? Att man äter lite mindre men lite bättre kött? Ska säga ja. Vad sa du? Säger jag. Ja, det är klart att jag kan säga något. Men jag tänkte att vi kunde resonera lite kring det. Nej, men det är klart att svensk jordbruk och svenska företag överhuvudtaget, vi är innovativa och kreativa. Vi är snabba på att fatta sådana här saker. Vi är vana vid att jobba internationellt också. Men blir inte du lite bestört när du läste här om dagen idén att vi köper en massa kyckling från Thailand, tror jag det var. Det tänker jag, vad håller vi på med? Alltså jag tror att man kan, den här branschen kan, vi pratar ofta att man ska öka internationaliseringen. Det finns en stor global marknad och det finns en efterfrågan. Vi skulle kunna göra mer när det gäller våra svenska produkter. Men det är klart att vi har en inhemsk marknad också som skulle kunna växa. Mm. Vad säger du, Anders? Vad behöver ni med hjälp med framförallt? Var har ni trösklarna som vi pratade om förra gången? Alltså en tröskel är arvet. Alltså svensk mat- och livsmedelsproduktion har levt i en stängd ekonomi i 4 generationer bönder från 1920 till sekelskiftet, och vi till viss del fångar det fortfarande. Svensk skogsindustri har inte växt genom att vi har skickat timmerstockar utomlands, utan det har växt genom att man har haft en väldigt fokus på innovation och förädling, och det är en bugg när det gäller tillväxten på det området. Hur ska man lösa det då, ser du? Ja, jag hoppas till exempel att nationalismen-strategin som nu regeringen jobbar med denna vår ska lägga fast förutsättningar för rejäla investeringsprogram i förädlingsled, och det handlar inte bara om storskaliga lösningar, utan jag menar, gårdsbutikernas evolution, det är ju att tekniken gör det ju möjligt att faktiskt producera livsmedel, små mejerier, småskaliga slakterier med god lönsamhet genom att förädla från gården. Och jag tror att det är en del av ekonomin som nu håller på att utvecklas. Och det gäller att bejaka, det ser den, men också bejaka den, ge den bättre förutsättningar. Men du menar alltså att framtiden är inte att gå mot det stora, utan snarare backa bort från det stora till det lilla på något sätt? Jag tror att Sverige är ett väldigt litet land. Jag pratade med Helena Jonsson, hon mejlade, hon har varit i Kina. Mm. Därför försöker vi nu lansera svensk fläskkött. Och det är klart, åker man till Kina så inser man att vi är en liten nischspelare i världen. Och potential för svensk nischproduktion är ju faktiskt också liksom att vi har en marknad utanför som behöver mer mat. Vi ska producera 60% mer livsmedel fram till 2050. Och det måste ske där det finns mark och vatten. Och vi lever i ett land som antagligen i Europa har bäst förutsättningar att öka sin produktion. Jag såg att du nickar, varsågod. Ja, det är så mycket man skulle vilja säga. Ja, säg någonting. Jag säger att man säger, är det så att det kommer bli antingen si eller antingen så? Ja. Det har väl aldrig någonsin varit så att det blir antingen si eller antingen så. Utan du kommer ju alltid ha liksom två spår. Allting som är så att säga, det storskaliga, internationella, men det lämnar också ett utrymme
både nationella och den lokala marknaden. Och det gäller ju att man liksom försöker bestämma sig var man ska vara det enskilda företaget. Så att, och sen så tänkte jag på en annan sak, vi säger att vi har så mycket mark. Och så, men det värderas ju inte speciellt, säger jag som slås om det. Alltså det är på något sätt som att vi ska, alla behöver, vi behöver mera mark och producera mat på. Men inte här. Och det säger man oavsett om det är kommunen eller om det är länet eller om det är nationellt. Utan det ska liksom göras någon annanstans. För vi har alltid någonting som är viktigare. Och jag bara frågar, vad är det som är viktigare? Mm. Vet du, jag tänkte så här. Är vi i det här landet tillräckligt lojal mot de svenska, våra egna gröna näringar så att säga? Jag tror att, jag vet inte om det är en sån... jätteintressant fråga om jag ska. Jag tycker det är kolossalt intressant. Ja, men jag tycker heller att du skulle fråga någonting annat därför att jag tror att vi är intresserade. Du får svara på din fråga så tar vi min fråga senare. Varsågod. Ja. Jo, men jag tror att vi är intresserade av kvalitet. Vi är intresserade av att äta och må bra och att vi vill veta att maten är producerad på ett bra sätt. Det finns inte en massa läkemedel och antibiotika i vår mat och såna här saker. Och där tror jag det har vi för stora konkurrensfördelar. Vi har hög kvalitet på våra grejer i Sverige. Sen behöver vi också, inte minst i den här branschen, fundera på vilka regelverk vi har. För här är det mycket tillstånd och regler och kontroller. Och det är många. Men det är väl bra det då, att det är kontroller? Det är jättebra, därför att det kan vara en kvalitetsstämpel också. Men det gäller ju att det inte blir betungande för företagen, utan det blir den här hjälpen att vara en kvalitetsstämpel. Men du, jag tycker att du hade bättre frågor än jag. Men jag vill ändå ställa frågan. Om jag som svensk medborgare vill verkligen äta högkvalitativ mat, får jag chans att förstå vad jag äter för mat? Mm. Nej. Nej. Då är men det kommer nu. Det händer otroligt mycket just nu. För det första kan man säga, när det gäller förtroende för svensk mat och förtroende för den svenska bonden, har vi aldrig uppmätt högre siffror än vad vi gör just nu. Mm. Och det är ju en otroligt bra utgångspunkt. Men nästa år lanseras nu en rejäl märkningsmodell för svensk ursprung. Och det är äntligen, skulle många säga. För jag menar, det är ju en hygienfaktor att man får veta var ursprunget kommer ifrån. Och det tycker jag var uruselt. Ja, det är verkligen. Men nu har vi och livsmedelsindustrin och handeln kommit överens om en modell som vi kommer att lansera nästa år. Hörrni, nu får ni vara jädrigt korta. För nu tänker jag fråga. Ge oss någonting som är jätteviktigt för er framtid, om man säger så. Vi börjar med dig. Jag tycker det här som du säger med regelkrånglet, vi var inne på det tidigare, på något sätt så utgår man alltid från makro och det blir ju lite bökigt. Jag kan säga bara en sån detalj, nu är ju det, men vi är ju till exempel inte certifierade på något sätt, därför att det är inte värt de pengarna för oss. Vi är ju grindade. Du menar certifierade med ett kravmärke? Ja, eller vad som helst. Just det, okay. Nu är ju inte det en lag, men alltså på något sätt så är det så att det är fel fokus ibland, eller det borde finnas olika varianter. Det skulle jag kunna berätta om hur mycket som helst. Okej, bra. Varsågod. Jag tror att vi förväntar oss att politiken betraktar den här näringen som en omistlig del av Sveriges framtid och att vi får ett perspektiv på livsmedelsproduktion som, alltså, går tillbaka till den känslan som fanns efter förra kriget. Att det här är en väldigt viktig fråga för landet. Och då handlar det om att ge förutsättningar för produktion men också se oss som en del av världen. Det är två olika delar. Det skulle vi vilja ha som en signal från politiken. Tack för det. Varsågod. Bra förutsättningar för företagande och entreprenörskap. Det är lika viktigt i den här branschen som i alla andra branscher. Och det handlar om regler och det handlar om möjligheterna att försörja med kompetens. En kort sak bara. När vi pratar lantbruk så pratar vi alltid livsmedel. Det finns i LRF, det är över 50 olika näringsverksamheter. 60 är det till och med över. Så att, alltså, det är så lätt att vi hamnar i de här små smal och det handlar om kombinationen. Och att det alla värderas. Inte bara... Tack så hemskt mycket. Tack, tack. Tack. Och då ska vi gå över på det vi, åtminstone vårt körschema, kallar för kluster, näringsliv och industri. Du står upp, är det någonting som du hade tänkt? Ni vill ha myggorna, ja precis. Vi jobbar. Då, jag ska hälsa Johan Andersson, Mellby Gård, välkommen upp. Varsågod. Ska vi se så det här funkar också. Det verkar det göra. Jag står också här och ska representera landsbygden idag. Jag ska också bara prata i 5 minuter. Så att jag tänkte prata väldigt fort. Tänkte prata snabbare än Sverker Olofsson. Får se hur det går. Nej. Har vi någon sån knapp att trycka på? Som man... Där borta.
Jo, jag hoppar direkt in i presentationen här. Det hade kunnat se ut så här på Mellby gård också, men det gör det inte riktigt. Jag har ingen bild på själva gården, men jag har en bild här på gruppen bara för att berätta lite kort vad Mellby gård är. Vi är ett familjeägt företag baserat i Skåne. Ett konglomerat bestående av 16 olika företag i vitt skilda branscher. 11 helägda bolag och 5 stycken intressebolag. De 11 helägda bolagen omsätter 5,5 miljard. I alla bolagen jobbar ungefär strax under 10 000 personer idag. Jo, jag bad någon på kontoret att sätta ihop vart våra företag har sina huvudsäten. Det var en uppgift som kanske inte han tyckte var så kul, men han blev väldigt bra på geografi efteråt faktiskt. Men alltid någonting. Och man kan väl konstatera att våra företag är baserade runt omkring de tre storregionerna som vi har i Sverige. Skåne såklart i och runt Göteborg och även i och runt Stockholm. Men vi har ju också verksamhet på lite mer, vad man skulle kalla, udda ställen i små till medelstora samhällen som kanske inte ligger allt för nära närmsta flygplats. Jag tänker främst på Karlskrona där vi har Rockstek, vi har BMA i Skara och uppe i norr så har vi ju Älvsbyhus då för att ta några outliers här. Och inför det här seminariet så pratar jag med vd:arna för dessa bolag för att ur frågeställningen, vad är fördelarna respektive nackdelarna med att vara verksam på de här orterna? Och resultaten är väl inga kioskvältare direkt, och Lars här som är halvvägs på väg till tåget, han var inne på dem redan, men jag tänkte upprepa några av dem. Det är såklart förknippat med nackdelar, det får vi säkert tillfälle att diskutera med tanke på infrastruktur och så. Men fördelarna överväger definitivt, och de här fyra sakerna som jag tänkte dra här, de råkar börja på L allihopa, och det är mer för att jag ska kunna komma ihåg dem själv här så att jag har lekt lite med orden. För de fyra L:en, lojalitet för det första. Vi märker i våra företag att de som väljer att flytta till företaget, typ i Karlskrona, de gör det för att de älskar företaget. Och sen samhället du bor i, det blir bara en konsekvens av det. Så att man märker tydligt att det finns ett commitment. Man flyttar för företagets skull och inte tvärtom som väldigt många gör. Att man flyttar till en storstad och sen hoppas på vilket jobb man får. Associerat till det, nästa L då, låg personalomsättning. Så länge företaget på denna mindre ort håller sig attraktivt och utvecklas så ser vi att vi kan behålla vår kompetenta personal till högre grad än de företag som är verksamt i eller runt storstäderna. Det är en väldigt viktig sak. Ej att förglömma också lokal relevans. Det är ganska bra att vara en stor fisk i en liten damm, och jag kan återigen ta Rockstek i Karlskrona som exempel på detta. Rockstek är väldigt viktigt för Karlskrona, och därför så blir vi en del av den lokala diskussionen med beslutsfattare, med de lokala politikerna, med högskolan etc. Och med tydligt givande och tagande. Och det sista, livskvalitet. Och en komponent till livskvalitet, det är såklart ett annat L faktiskt, nämligen med låg boendekostnad. Och för att spendera några sekunder på det innan Sverker ställer sig upp här, om jag har några sekunder till, så tror jag det är ett problem för den här stan att det kan nästan bli en antitrend som är pågående. Den här urbaniseringen som man har pratat om som suger in kompetensen till storstäderna, det kanske slår tillbaka nu. Vi märker det. Jag pratade med Thomas som är vd i Duni. Hur de har lyckats knyta duktiga talanger till sig. Okej, de är inte verksamma i en småstad, de är verksamma i Malmö där vi har vårt huvudkontor. Men han märker det väldigt mycket att unga talanger som har sitt första eller andra jobb, instegskostnaden för att komma in i Stockholm, den är för hög helt enkelt. Och därför tror jag att företag på de här orterna och kommunerna i sig har en otrolig chans att kunna locka till sig de här talangerna genom att tydliggöra vad man har att erbjuda, och om företaget tydliggör det som är viktigt för dessa talanger, nämligen karriärplanering, personliga utvecklingsprogram och annat. Så att med det så tror jag att jag slutar där och lämnar över till nästa person. Ja. Tack så mycket. Och då har vi kvar till samtalet efteråt vad nackdelarna är att vara de lite mindre orterna. Tack så mycket. Då ska jag börja att få lämna ordet till Gunilla Saltin som är vd för Södra Cell. Varsågod.
Ja. En nackdel med att sätta den bak i kjolen. Den andra nackdelen som vi har, det är att vi är i skogsindustrin. Det vi inte lyckas med i skogsindustrin, det är att förmedla att vi är en del av ett hållbart samhälle. Vi är en del i den cirkulära ekonomin. Så att vi är i en bransch som kanske inte alltid ses som speciellt attraktiv. Och det tredje som vi heller inte har lyckats med, det är att förmedla vilken typ av arbetsuppgifter som vi erbjuder. Våra arbetsuppgifter, de är jättelångt ifrån tråkigt, trist och ansvarslöst och sådär. Utan vi har ju digitala arbetsuppgifter som kräver väldigt stora beslut av enskilda personer. Så vi har några nackdelar när det gäller medarbetardelen. Tittar vi på fördelarna så är det också samma sak som Johan sa. Det är ju fördelen med att vara i småorter. Det är att vi har väldigt lojala medarbetare. De har valt att jobba hos oss och de stannar väldigt länge. En annan fördel som vi har, som hela Sverige har faktiskt. För att få ett jobb hos oss och vara processoperatör så måste man minst ha gymnasieutbildning. Och kanske man måste ha en högskoleutbildning också. Och trots det så tar det 2-3 år innan man är fullärd på ett smalt processavsnitt. Det är naturligtvis väldigt lång tid. Men jämför man med Brasilien, där tar det 10 år. Så det här är en kompetensfördel som hela Sverige har, tycker jag. Och den tredje delen som är väldigt viktig, det är att vi i vårt företag, vi har faktiskt insett att vi har de människor vi har. Vi måste jobba på att erbjuda utmanande arbetsuppgifter och ha en företagskultur som präglas av att man faktiskt gör sitt bästa och tycker det är kul att gå till jobbet. Annars har vi ingen möjlighet att konkurrera om arbetskraften. Den andra saken jag måste ta upp också, det är något som är väldigt typiskt för oss. Vi är en väldigt konjunkturkänslig bransch. Vi jobbar med valutaberoende produkter. Så vi måste hela tiden jobba med effektivitet. Vi måste ifrågasätta vårt eget arbetssätt och vi måste förbättra oss hela tiden. Och sättet som vi har valt att göra det på, det är att vi har inte sagt att det finns ett sätt som alla ska göra det här på. Utan vi uppmuntrar individens initiativ, lokala initiativ. Och vi har en struktur för det, samtidigt som vi också har en struktur för hur vi ska samarbeta mellan våra tre fabriker. Vi tror att det är bra att vi har interna benchmarks och en intern tävling så länge vi delger varandra resultaten. Och sist så måste jag också säga någonting om utveckling. Skogsindustrin är ju en bransch med ganska stor förändring. Och det ser vi inte minst hos oss själva. Vi har ju ändrat vår produktportfölj. Vi säljer mer mot mjukpapper och vi säljer textilmassa. Vi säljer grön el, biobränsle och fjärrvärme. Och det var ju inte alls så för 10 år sedan. Det som är viktigt för oss där, det är att se verkligheten för vad den är. Vi måste våga fatta ganska modiga beslut. Det är stora investeringar. Men vi måste också hålla i det vi tror på är våran fördel. Vi kan inte titta för mycket på vad andra håller på med, utan vi måste tro på vårt och så måste vi vidareutveckla det. Så utifrån de här tre punkterna så är det absolut möjligt att bedriva en verksamhet i södra Sverige i små orter och göra det på ett väldigt framgångsrikt sätt. Men vi måste ju hela tiden jobba med att motverka våra nackdelar. Ja, Anders Sundström och Magnus, varsågoda, kom fram. Ja, hallå. Ja, jag ska inte ha det bak i kjolen, det är ingen bra idé. Hörrni, jag tänkte Gunilla, ett ord som man hör mer och mer användas, jag noterat ut, och det är detta med cirkulär ekonomi. Ja, jag vill använda det för att det är så trendigt. Jag är själv lite van. Men det är mer än trendigt faktiskt. Visst är det det? Ja, du. Nej, men det som är tråkigt i det här sammanhanget, det är ju att faktiskt skogsindustrin är väldigt cirkulär. Mm. Vi har ju liksom... Men varför säger du att det är tråkigt? Varför säger du så? Ja, det är positivt, men att det märks inte. Alltså, eller det är inte så känt kanske, utan snarare så handlar det om hur lite skog vi ska använda om man ska hårdare. Mm. Jag tänkte egentligen börja med dig Anders och fråga. Med den bakgrund som du har så undrar jag. Om du ska ge något tips till hur man ska utveckla det som finns utanför storstäderna. Och nu är vi kopplat till den tyngre industrin. Så vad skulle du säga? Nej, men jag tror att det gäller att bygga större arbetsmarknader. Det är nästan det viktigaste. Mm. Och man kan säga att det går ju att bygga stora arbetsmarknader i hela Sverige utom Norrlands inland. Därför att jag tycker Hans fråga om Västervik, alltså att bygga ihop arbetsmarknader så att det blir tillräckligt spännande att bo där, att det finns många yrken. Mm.
Därför att även mycket som driver sysselsättning idag är ju inte industri utan det är tjänstesektor. Mm. Men man är beredd också att resa 40 minuter. När du och jag växte upp, då för att klippa sig gick man ju från vardagsrummet till köket. Ja. Nu är man ju beredd att åka 40 minuter till en frisör. Så att även tjänstesektorn har liksom expanderat. Vad säger ni? Ja. Ja, man måste ju ha 40 minuter också. så att bygga större arbetsmarknad. Så att Sverige har ju en fantastisk situation. Vi växer så det knakar. Men vi satsar ju alldeles för lite på att bygga ett tätare samhälle. Men målsberättelse om mobiltelefon. Mm. Och problemet är ju det att Sverige är ju ett av de länder som sparar mest i världen. Vi har alltså bland det största sparandeöverskottet. Vi får jämföra oss med Kinas medelklass, Japan, Sydkorea, Sverige, Tyskland. Och vi har inte förmåga att flytta detta sparande investeringar i infrastruktur. Det är ju värdelöst. Ni får kommentera. Jag pekar på dig. Varsågod. Mm. Tack Magnus. Jag representerar en branschorganisation för inkubator och Science Parks. Det är regionala innovationsmiljöer som driver affärsutveckling och har stora företagsnätverk. Så alltså ni är så att säga det man kan hoppas på för framtiden? Ja, vi tycker väl att vi har en viss roll i det. Ja. Våra medlemmar, framförallt de 5000 företagen som finns hos våra medlemmar. Och mycket klokt har sagts här ikväll redan. Och liksom förutsättningar för entreprenörskap och skatteregler och sånt är jättebra att jag har blivit nämnt, så behöver inte jag kommentera det. Men jag kopplar till vad Johan sa inledningsvis, så konstaterar han bland annat att kompetensförsörjning och kapital är viktiga faktorer som är flaskhalsar på landsbygden i Sverige överhuvudtaget, men inte minst på landsbygden. Det kan vi verkligen koppla an till och understryka. Men om man därtill då ifrån vårt perspektiv skulle se att innovationsstödsystemet, det vill säga att olika insatser som görs från samhället, från lärosäten, från kommuner och så, att man stödjer entreprenörskap, folk startar företag, att befintliga företag tar åt sig ny teknologi, samverkar med högskolan och sånt, det blir allt viktigare. Det ser vi i Sverige, det ser vi internationellt. Så då tycker vi att det ska man göra ännu mer. Och då kan staten stödja det som regionerna gör. Och man kan exempelvis då ha en inkubator som är regional och har en affärsutvecklingsprocess ute i ett län. Mm. Men du säger till exempel att det är svårigheter att få loss kapital. Ja. Men var ska kapital... Var är hindret? Mm. Det är stor risk att starta företag och då är det stor risk för investerare ofta att investera i tidiga skeden. Så då är man inte så benägen. Man vill gärna att företagen ska ha kommit en bit innan man investerar. Och där har samhället en viktig roll att komplettera med bidrag, mjuka lån och även ägarkapital. Och för att vara väldigt konkret då, det har kommit en utredning nu, en statlig utredning. Hans Rydstad skrev den, så att den heter Rydstadsutredningen i folkmun. Han föreslår bland annat att mer av det statliga riskkapitalet ska distribueras via de regionala noderna. Och att man saminvesterar med lokala affärsänglar och att man saminvesterar genom inkubatorer och så. Det tror vi exempelvis är klockrent. Okej. Lokalt engagemang. Gunilla, varsågod. Ja. Jag tänkte kommentera det du har hört. Ja, men om vi tar till det som jag tycker är intressant. Ja. Anders resonemang om att vi ska ha större arbetsmarknad. Vad säger du om det? Vad skulle det betyda för dig? Ja, alltså, jag håller ju med mycket om, som jag sagt, som kommunikationer. För att det som behövs för våran del, det är just att man kan ha en större arbetsmarknad när det gäller att hitta två jobb. Mm. Vi kan ofta erbjuda två jobb om det kommer ett par. Men det är inte alltid så lyckosamt. Ofta så ska man kanske ska vara på olika ställen. Exakt, alltså man ska inte jobba alltid i samma företag. Mm. Och då är det A och O att vi kan hitta det, samverka i regionen, men också att det är möjligt att pendla. Och då är det så att bor man i Blekinge så är det inte självklart att det är så himlens kul att åka ett par mil bara. Därför att vägen är inte gjord för att åka ett par mil på vintern och känna att det är säkert. Nej, och det har vi ju pratat om tidigare, betydelsen av bra vägar. Ja, alltså. Men också alltså, det finns ju vilt. Och, alltså, ja, det är mycket sånt som ja, jag känner igen allt det där. Det där är ett problem. Ja. Men, så att just för att få en stor arbetsmarknad så tror jag att det är viktigt att hitta bra kommunikationer. Men nu hoppar vi lite, men jag måste ändå få ställa frågan till dig. Vad är nackdelen? Du var så vansinnigt positiv. Det var kul att höra det där. Men vad är nackdelen att finnas ute på vischan sådär? Nej, men en av dem har ju redan diskuterats, så det är infrastrukturen och kommunikation. Ja, det är där det sitter alltså. Maud pratade om innan också, det här med connectivity och hela den här biten. Men också, återigen, jag faller ofta tillbaka till Rockstech som exempel, som är verksam till Karlskrona då, i Blekinge, som har 98% export och omsätter 2 miljarder. Och det är klart att de måste resa en hel del. Och att då ha 2,5 timmar till Kastrup, det är liksom inte... särskilt hållbart. Det är en otroliga påfrestning. Men skulle det kunna bli ett skäl till att det flyttas till det här företaget? Jag menar, nu hypotetiskt. I långa loppet, absolut. Det skulle tyvärr kunna vara en konsekvens av det hela, för det blir för knöligt helt enkelt. Men om man går in och satsar och
pratade om flyglinjer innan, flyglinjer mellan kanske Ronneby och ner på kontinenten, antingen till Kastrup eller ner mot Tyskland. Här har det varit jättebra. Det är bara ett exempel på vad som måste göras. Men varför säger det? Ja. Om man säger att vägar och flyg och liksom, det har väldigt mycket med politik att göra. Är det så, enligt din uppfattning då, att politiken inte hänger med näringslivet? Till viss del. Men sen tror jag att självklart så som företagare på de här ställena så kan man inte bara bolla över det här och säga till politikerna och stå och klaga på dem. Utan ja, men det är inte du som kommer att bygga vägar. Utan nej, men jag tror att företagen kan hjälpa till också där, i den biten. Vad säger du om det, Anders? Nej, men jag tror att jag är på samma spår och jag tror att flyget är väl. Vi pratar väldigt mycket om väg och väldigt mycket om järnvägar, men jag tror väg och flyg är väldigt viktigt. Och om vi tar till exempel till Östersund för att ta den jämförelsen, så att om allt flyg från Bryssel gick till Arlanda istället för hälften på Bromma och hälften på Arlanda, så hade man dubbelt så många turer från Bryssel till Östersund. Och när vi hade så att ha ett starkt nav i Stockholm till exempel skulle göra att landsbygden kom närmare ut i världen. För idag är det så att både Köpenhamn och Oslo är större än Arlanda. Och det gör ju att det har blivit mycket, mycket längre ut i världen. Därför att man åker via Köpenhamn eller via Frankfurt eller via Amsterdam. Flyget växte som snabbast i Sverige under 80-talet när man flyttade ut linjeflyg till Arlanda. Därför då fick man ihop den här starka noden som skapar att man kommer ut i världen. Jag tror att liksom flyget är extremt viktigt. Men du, Anders, jag måste fråga dig nu. Du säger så här, om Bryssel gick till Arlanda och Östersund, och då får jag måste bara kolla så. Kommer det här att leda till att du har något utredningsförslag på Bromma som kan göra landshövdingen på Gotland skitsur? Det kan de komma att bli. Det är inte alls osannolikt. Men det är egentligen Bromma för mig ingen speciellt viktig fråga. Utan för mig är Arlanda den viktiga frågan. Och Bromma kan gärna vara kvar. Men däremot så är det så att med de prognoser vi har idag så kommer flygtrafiken att måste ungefär fördubblas på Arlanda fram till 2040. Och då blir det faktiskt så att då ryms inte inrikestrafiken där längre. Okay. Om vi inte bygger en bana till. Och då blir det ganska kärvt för de här. Därför att då blir det liksom väldigt långt ut i landet. Och speciellt om man kommer ut i världen. Men det finns nästan ingen politiker som vågar bygga en ny landningsbana. Mm. Det är bara sådana modiga som vi i norrbottningar. Som just det. Och jag vågar. Ja, onödigt lång dessutom. Ja, ja. Mm. Innan vi slutar för att tiden rus. Jag skulle vilja bara att du sa någonting mer om det här med alltså boendekostnaden. Alltså, kan det vara så att en någorlunda rimlig boendekostnad ute på landsbygden kommer att bli en väldigt viktig konkurrensfördel? Jag tror det. Säga något mer om det där. Absolut. Ja. Återigen, jag hade ett väldigt intressant resonemang med Thomas Gustafsson, den här vd på Duni, och som hade uppfattat det här som en, när han pratade med många av sina nya medarbetare på företaget, att unga talanger som många av dem har gått och tänkt att ja, men jag ska ta mig till Stockholm och se vilka jobb som finns där uppe. Men inställningskostnaden är svindyr. Är du inte född här och du ska flytta upp dit som nyexad eller ditt andra jobb, så är det alldeles på tok för dyrt att flytta till den här stan. Va? Och då får du bo ute i ytterkanterna och då blir det kanske inte den här och det kan du göra balance som du vill ha heller. Och det kan du göra Blekinge attraktivt. För att argumentera mot. Självklart. Jag tror att det finns en sån aspekt, men man kan säga att det är dyrt är ju därför att det är attraktivt. Det är därför det är dyrt. Så jag tror alltså att man kommer att lösa det attraktionsproblemet. Utan jag tror man måste vända på det och säga, vad ska man göra för att göra andra regioner lika attraktiv som Stockholm? Och då är det nog så att när man söker sig till de här orterna så är det inte därför att det är billiga bostäder. Utan det att det finns någonting annat, en miljö som funkar. Och där tror jag att vi har väldigt mycket att göra. För att jag tycker det är faktiskt rätt för de här många som säger vi ska inte bromsa Stockholm. För det är jättebra om Stockholm. Om vi tar till exempel Skistar nu. Så är det klart att de här enorma köpkraften som har uppstått i Stockholm, det är ju kanske en av de starkaste drivkrafterna för Skistar. Så att det inte
det hänger ihop alltihop där. Så det är bra att man har gott om pengar där och kan förbruka dem hemma hos oss. Det gör gott. Det är bra. Men vi ska göra så här. Får jag säga så här? Nu börjar det. Nu ska ni få slutkommentera, bara ni som vill säga något mer. Och då får du börja. Ja, jag tänkte bara säga som kommentar till bostadsmarknaden. Det är ju också oattraktivt att köpa billiga hus på orter där det inte är någon omsättning. Så det finns två ben i detta. Det är problemet där. Det är svårt det där. Jag kan säga att jag var ordförande i Luleå tekniska universitet under 6 år. Och då skulle man ju rekrytera rektorer till Luleå. Mm. Och de fanns ju antingen på Chalmers eller på KTH. Att få en professor på KTH som har lyckats köpa en bostadsrätt på Östermalm bredvid KTH och flytta till Luleå, då säger hon eller han att du, jag förlorar mer pengar på att kliva av värdestegringen på Östermalm än jag får i lön som rektor i Luleå. Mm. Det är väldigt svårt. Ja, och så går sista ordet till dig, hade jag tänkt. Okej, tack. Jag skulle vilja koppla både till Gunilla och Johan, bland annat vad ni sa med tandemrekrytering och så, och vad ursing tror jag det heter, det här med mikroperspektivet. Ja. Och koppla det till attraktionskraft. För jag tror det är otroligt viktigt att vi tänker olika målgrupper. Och som du var inne på, Anders, att vi paketerar, precis som en resanledning, så ska vara en etableringsanledning och en flyttanledning för att söka ett jobb. Så då måste man tänka i ännu högre grad målgrupp. Vem är det vi söker? Ja. Vad är det för erbjudande och så? Oavsett om det är en affärsängel eller någon som flyttar för att söka ett jobb och så. Och det kan bli väldigt mycket bättre på. Och här min sista poäng är att jag tror vi kan jobba mer som turismen gör. Att vi blir bättre på att göra målgruppsanalys och så utveckla destinationer. Det gör vi för besöksnäring. Det ska vi göra även för innovation och för jobb och för investeringar. Johan, det är klart, Johan, du måste säga vad du hade på hjärtat. Många ord har jag. Ja, du får säga. Nej, kör Johan. Lokala universitet och högskolor. Det har inte lyfts fram, men det tror jag är väldigt, väldigt viktigt för att skapa framgångsrika företag utanför storstäderna. Då pratar jag lite grann. Jag sitter i Chalmers styrelse, så ni får hålla för öronen nu. Men jag tror att det finns en tendens där ute att de stora universiteten gynnas, och vi får inte glömma de lokala högskolorna. Återigen, Råcksta kan inte varit det de varit idag om inte Blekinge tekniska högskola hade haft förmågan att attrahera duktiga internationella studenter och forskare. Mm. Tack så hemskt mycket. Bra, tack verkligen. Mm. Tack, tack. Tack. Jaha, hörni. Då har vi lite... Vi ska släppa fram Johan Öberg, Magdalena Gerger och Kristina Alser som ska inspela lite grann. Varsågod. Ja, vi hade ju tillsammans också med näringslivsrådet en förhoppning om att vi skulle få igång en jättespännande diskussion. Det känns som vi har fått det. Sen hade vi en vision om, och det är egentligen mitt budskap, att det här är starten av någonting, inte en punkt eller ett utropstecken. Jag känner att jag har hört mycket om samverkan och kraftsamling, så det är mitt ord med här, att det finns väldigt mycket att göra på den fronten. Mm. Ska jag? Jag vill bara komma tillbaka lite grann till där vi började. Vi ska å ena sidan vara enormt stolta över de stora svenska företagen som vi spenderar all kraft och energi, många av oss, i diverse olika sammanhang. Men tittar vi framåt så är det fortfarande så att mycket av tillväxten och arbetstillfällena i Sverige behöver komma från de små och medelstora företagen. Och det har vi varit urdåliga på. Vi har varit dåliga på att gå från den fantastiska innovationen och patenten till att kommersialisera dem och se tillväxt. Och min spaning och det jag tycker vi har sett idag, så skulle jag betta rätt mycket på att alla de företagare vi har sett tvärs destinations- eller turistindustrin, som vi skulle döpa om det till, lantbruket, gröna näringar och industrin eller småföretagandet på landsbygden och alla bostadsorter mellan landsbygd och storstad. Jag tror det finns enormt mycket kraft i. Och den innovationen behöver vi släppa loss mer och sätta mer fokus på och prata mindre musikindustri bara. Det här är bara starten, och som landsbygdsbo, riktig äkta landsbygdsbo, men också inte storstadsbo, men ändå landshövding i Kronobergs län, och där jag bor och verkar i Växjö, också ett väldigt stort landsbygdslän, så känns det här, det är nästan high five att vi har lyckats ro det här i land och att vi har fått så många intresserade. Vi har satt tummen på, vi har belyst utmaningar och möjligheter, och någon gång måste det bli
okej att diskutera att vi behöver de stora företagen, vi behöver det småskaliga. Men vi kan väl också vara överens om, precis som Maud sa, att mycket av våra strukturer, system och regelverk är byggt för de stora företagen. Och det går inte att trycka ner på de små, utan vi måste börja underifrån. Vad är behoven? Och jag tycker också filmen från Borås sätter också nyckeln på vad är det vi behöver. Samverkan mellan företag, samhälle och akademi. För ska vi få de små att bli lite större så kan vi inte hoppa över det steget. Vi måste ha tillgång till de små och medelstora högskolorna. Vi måste ha innovation, forskningen och utvecklingen. Och vi måste få de små entreprenörerna att våga närma sig akademin och förstå språket i näringslivet. Så att jag ser bara det här som en början. Ett års arbete, hörni. Det är bra. Tack så mycket. Tack för den sammanfattningen. Och då kan man väl säga så här, att om ni tycker att det var spännande att lyssna ikväll, då kan ni förstå hur spännande det var att få hålla trådarna för den här kvällen. Sist på scenen, det blir professor Björn O. Nilsson. Varsågod. Mycket. Jag är ju då vd för IVA och har det stora nöjet att få göra sammanfattningen på 3,5 timme på allt det här. Det här seminariet började ju med BCGs rapport mycket, och vi hörde också vår statssekreterare beskriva. Och det är klart, vi fick höra hur folk flyttar och lägre tillväxt och låg utbildningsnivå. Och kanske vi då kände en liten uppgivenhet. Och läser man statistik, rätt man makroekonomiska statistik som Anders Nyrén och andra brukar lyfta fram så här, då är det inte så upplyftande. Men vi lärde oss tidigt i det här seminariet att det här får inte vara självuppfyllande. Vi står inför en urbanisering, och därför är det viktigt då att ha en annan bild. Och den har jag fått ikväll. Besöksnäringen med jättestora möjligheter. Och den önskelista som var framme är ju det som jag tar med mig. Att tillgängligheten, det kommer ju vi tillbaka till hela tiden. Infrastruktur, och att vi måste få Anders Sundströms finansiering. Det här sparandet måste ju då kanaliseras till de investeringar som vi behöver om det här landet ska leva hela. Samordning fick vi höra, och att vi också ska lära oss av de lysande stjärnor som vi har haft. Jag har haft förmånen att besöka ishotellet, och det var ju en helt fantastisk upplevelse. Och den drivkraft som vi såg här framme, jag tror vi många fick mittbena när vi hör Yngves dragning och de nya idéer hela tiden. Och jag vet också när du fick IVAs guldmedalj, som du inte passar på att skryta om, men jag ska passa på att nämna här. Jag vet när du fick frågan, vad sa bankerna när du kom och presenterade ditt projekt? Det var en av de roligaste utläggningar jag har hört. Ni kan tänka er vad bankerna sa. Vad har du för läkemedel? Men en fantastisk historia. Livsmedel och detta med food supply är ju också stora möjligheter. Och det intressanta är ju att samma önskelista kommer tillbaka. Det är kommunikationer. Men också lite grann det här med anställningstrygghet som kan vara svårt. Och regelkrångligt. Och förstås också fick vi höra att det inte bara är livsmedel man kan få ur jorden. Även om vi tror att vi kan äta allting. Men så är det ju inte. På näringslivssidan så tyckte jag det var spännande att höra alla de här fördelarna. Det är ju så att instegskostnaden att flytta till storstaden, till och med Spotify vittnar ju om det, att vi kan locka de bästa programmerarna till Sverige, men det finns faktiskt ingenstans att bo här. Unga människor som är världsstjärnor i programmering kan komma från Kina, Ryssland, USA. 2 av 3 lockar dem utifrån. Men det finns ingenstans att bo för en ung människa som inte har ett eget kapital och köpa en bostad för 5 miljoner. Och därför hyr man villor ute i förorten. Den här nackdelen har man inte ute på landsbygden, och det får vi inte komma ifrån. Och den här lojaliteten och alla andra fördelar, alla L. Nu får vi, nästa seminarium får någon bygga på någon annan bokstav. Nu är L upptaget. Önskelistan, återigen infrastruktur, men också innovationsstödsystem och det här med möjliga inkubatorer. Och man kan bygga stora arbetsmarknader, fick vi höra från Anders Sundström. Och förstås lokala universitet och högskolor, att kunskapsnoderna kan ju inte bara vara vid de stora lärosätena. Vi har drygt 40 lärosäten idag i Sverige, men förstås det är en väldig asymmetri på hur resurserna fördelas.
Jag skulle vilja tacka alla föredragshållare. Jag har haft fantastiskt trevligt. Det har varit högt tempo. Jag vet inte vad man ska jämföra med, men det har varit väldigt, väldigt högt tempo och väldigt mycket informativt. Jag vill också tacka Sverker Olofsson. Vi kunde nästan ställa klockan efter det här tidsschemat som jag trodde direkt att det här kommer aldrig att hålla. Men det var nästan exakt. Och jag tycker också det här trycket att verkligen få de som var på scenen. Det var nästan på slutet gick folk upp med darrande knä nästan för att du var på dem hela tiden. Och jag tycker om den här... Din fråga var bättre än min, men jag vill ändå ställa min igen. Den är till Gunilla Lodlöf var redan en klassiker, för den var fantastiskt bra. Avslutningsvis vill jag tacka IVAs näringslivsråd och IVAs akademiavdelning 6, ekonomi och företagande. Och Erik Lautman kommer att dela ut alla presenter här. Men jag tycker att vi, innan vi går upp och minglar och fortsätter den här diskussionen, tackar alla som har deltagit. Med en stor applåd.